Så, varmt välkomna till SNS och dagens seminarium. Per Lager heter jag, ska försöka moderera er genom det här spännande programmet idag. Arbetar normalt på Försvarshögskolan. Ja, Eders Kungliga Högheter, kronprinsessan Victoria, prins Daniel. Varmt välkomna till dagen. Ilinka Bensson, VD för SNS. Varsågod. Eders Kungliga Högheter, mina damer och herrar, varmt välkomna till SNS och dagens konferens Stärkt försörjningsberedskap för Sverige. Särskilt varmt välkomna också till våra vänner från Finland som är här inom ramen för Hanaholmen-initiativet. Jag vill börja med att tacka våra samarrangörer. Som faktiskt var de som tog initiativet till dagens övning. Vi är otroligt glada för att vara värdar för den här konferensen tillsammans med er. Ja, jag behöver ju inte understryka vikten av en god beredskap och ett robust civilt försvar för er som sitter här idag. Som alla vet håller Sverige på att rusta upp sitt totalförsvar från historiskt låga nivåer. I skenet av det försämrade säkerhetsläget, riskerna för nya pandemier och behovet av att hantera effekter av klimatförändringarna. För att bidra med kunskaper och möjlighet till erfarenhetsutbyte i det här arbetet startar SNS beredskapskommission. Det är ett forskningsprojekt som under de kommande åren kommer att komplettera de statliga utredningar och även de många andra initiativ som är på gång. Och vi kommer göra det på två centrala punkter. För det första kommer några av landets ledande nationalekonomer på området inom det här fältet att analysera hur en samhällsekonomiskt effektiv beredskap kan skapas och upprätthållas. Gruppen leds av professor Lars Hultkrantz som jag vet sitter här någonstans i salen. Där har vi Lars. Vi är väldigt glada att Lars leder det här arbetet. Och forskarna tillsammans, Lars tillsammans med hans grupp kommer att bidra med evidensbaserade kunskapsunderlag som förhoppningsvis kan ligga till grund för beslut om planering och finansiering om olika beredskapsåtgärder. För det andra så fyller projektet en viktig brobyggande funktion mellan näringsliv och offentlig sektor. Och det här är ju SNS paradgren som vi har 75 års erfarenhet av att jobba med. Så det är vår förhoppning återigen att det här kommer underlätta den samverkan som är helt nödvändig för att få ett välfungerande system för beredskap. Vi är just nu i färd med att skapa en referensgrupp som blir navet i det här projektet under de kommande 3 åren. Och den kommer bestå av ungefär 25 företag, myndigheter, kommuner och regioner, aktörer från civilsamhället och forskare. Och jag kan stolt meddela att dessa aktörer redan har bekräftat att de går med i projektet. Och vi för också dialog med ett antal andra företag och organisationer. Vi är såklart måna om att det här blir en brett sammansatt grupp så att vi får perspektiv från många olika erfarenheter, branscher, sektorer i samhället. Om någon av er känner sig manad och vill veta mer om det här projektet så är ni jättevälkomna att tala med mig eller någon av mina kollegor. Och då vill jag särskilt uppmana er att tala med Mikael Witterblad som är chef för vårt forskningsprogram. På SNS, Anna Norén som är forskningsledare och ansvarar för det här projektet och kommer driva det tillsammans med Emelie Lekebjer som är senior projektledare. Så ta tag i någon av oss och sen så går det såklart också jättebra att läsa mer om projektet på vår hemsida och kontakta oss i efterhand om ni inte gör det här idag. Med de orden så är det strax dags för mig att lämna över scenen igen till Per.
Och Per Lager är idag senior rådgivare vid Försvarshögskolans centrum för totalförsvar och samhällets säkerhet, CTSS. Och du var med och startade Hanaholmens initiativet här år 2020 och är programledare och ansvar för innehållet i det. Och jag ska också tillägga att Per har lång erfarenhet av att engagera sig i SNS, bland annat i referensgrupper för tidigare projekt. Så om ni vill ha lite så här, hur är det att engagera sig i SNS, så kan ni också prata med Per. Men med de orden så lämnar jag över Per. The floor is yours. Så, kungliga högheter. Tack Elinka, och tack för att du är värd för det här. Det här seminariet tog sin start för precis ett år sedan. Då förra årets deltagare av Hanaholmsinitiativet på sista dagen på programmet satte sig ner och funderade på vad är absolut viktigast att ta tag i och göra mer inom när det handlar om att stärka totalförsvar. Frågan var ganska enkel för de här deltagarna. Det var försörjningsberedskap. Och en specifik fråga inom försörjningsberedskapen, nämligen samverkan mellan företag och det offentliga. Där görs det saker, men det behöver göras ännu mer. Därför är man ju då lite extra glad idag när 2023 års Hanaholmsinitiativ startar med det här seminariet. Och där på min vänstra sida så ser ni årets 20 deltagare som alla är chefer, ledare, experter inom krisberedskap, totalförsvar, som under det här programmet, det här initiativet, stött av bland annat MSB, kommer lära av varandras system, av varandras utmaningar och lösningar. Bygga kontakter mellan myndigheter och företag och mellan två nationer för att stärka vår beredskap, våra gemensamma beredskap. Ta gärna lite tillfällighet och prata med dem i pausen också. De har en sån här liten fin pin som jag har också. Med de orden så tycker jag att vi kör igång. Vi har ett fantastiskt program framför oss och vi kommer börja med tre talare från tre organisationer som man kan säga är bottenplattan för svensk totalförsvar, som kan driva på arbetet med försörjningsberedskap och inte minst se till att vi får igång ännu mer av verkstad mellan privata bolag och offentlig sektor. Och jag kommer bjuda upp alla tre på scenen samtidigt och jag börjar med Marcus Wallenberg, ordförande för SE-banken, bland andra roller i svenskt näringsliv. Stort engagemang i de här frågorna, var med på Hanaholmsinitiativets första årsmöte som vi hade för två år sedan och talade. Varmt välkommen. Vi har generaldirektören för MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Charlotte Petri Gonitska. Varmt välkommen du också. Och sist men inte minst, den myndigheten som kanske växer snabbast i hela Sverige, Försvarsmakten och generaldirektör Mikael Granholm. Varmt välkommen. Och för att citera Morgan Olofsson, kommunikationsdirektör på MSB, det är så här vi vill börja det här seminariet. Faktiskt lite symboliskt, med de här aktörerna sida vid sida. För det är ni som har ett oerhört viktigt roll och ansvar när det handlar om totalförsvar, försörjningsberedskap och offentlig privat samverkan. Vi har gjort så här att de har förberett ett kort anförande var. Och sen när alla tre har gått igenom dem kommer vi ha en frågestund och öppna upp för frågor från er. Marcus Wallenberg, ja. Varsågod och inled. Tack. Ers kungliga högheter, excellenser, mina damer och herrar. Väldigt roligt att få vara här och se så många intresserade personer utav det som vi ska prata om idag, nämligen försörjningsberedskap bland annat. Det är väldigt viktigt att vi samlas och pratar om det, för beredskapen brådskar, kan man väl säga. De senaste årens prövningar av olika slag har ju visat vissa brister i vårt totalförsvar. Vi har inte varit tillräckligt väl förberedda att hantera det som har dykt upp på kartan i form av pandemier, krig i Europa och olika handelsstörningar som har varit väldigt påverkande på inte minst för näringslivet. Men prövningarna har också resulterat i ett uppvaknande. Det ska man komma ihåg. Vi har förstått att vi måste organisera oss bättre. Och vi har förstått vikten av att vi måste uppfylla det gemensamma samhällskontraktet.
att politiken och näringslivet behöver varandra i både fredstid, i kris och i krig. Företagen, nu är det för sig att jag är från näringslivet, företagen är helt centrala för innovation och omställning i nya förhållanden. Det tror jag att jag vågar påstå till i alla fall till del. Vi är ganska centrala för att bära samhället också ur vissa delar när det gäller att Sverige ska fungera under olika påfrestningar. Och under Folk och Försvar i januari så betonar jag att näringslivet behöver involveras mer och mer tidigare och mer strukturerat i beredskapen för planering för både kris och krig. Jag efterfrågade då planering, flexibilitet och nationell ledningsfunktion för och som kommer att ha ett mandat att agera för att kunna lösa de här frågorna. Och det är faktiskt glädjande att se hur mycket som har hänt bara på den korta tiden. Så att vi rör på oss kan man väl säga. Fler initiativ. Näringslivsrådet är ett sånt. Vi ses här, det kan man ju se bara som ett steg i dagens grej. Och vi har positivt att överens om behovet av samverkan. Men nu är det dags för nästa steg. Det är organisation, struktur och handling. Brådskan betonas också i den här utredningen som presenterades för en månad sedan. En rad kloka beslut eller förslag lades fram där för nationell samordning, försörjningsberedskapsråd och nationell försörjningsanalys med MSB som ansvarig myndighet. Och det är också en bra väg framåt utöver det vi tar. Men det kommer ta tid för oss att få allt det här på plats. Och av erfarenhet så vet vi att kriser kan ske precis när som helst och i vilken form som helst. Och väntar vi på att ramarna nu ska bli perfekta innan vi tar nästa steg så är risken det att vi tappar alldeles för mycket tid på vägen. Parallellt med utredningen som ska beredas och komma till beslut så bör vi därför, enligt min mening, också lyssna på förslaget att gå framåt med ett snabbspår. För vi börjar inte från noll. Vi har erfarenheter och förslag att bygga vidare på, inte minst ifrån pandemin och det som hände därefter. Och med de senaste årens kriser i bagaget så borde politiken kunna ta fram en behovsanalys så att företagen kan börja planera för olika scenarier. Så att vi kan börja bli lite mer konkreta än vi har varit hittills. Om den konkretionen, organisationen och ansvarsfördelningen sker på ett intelligent sätt så tror jag att den civila beredskapen till stor del kan vävas in i företagens normala verksamhet. Vad som krävs är planering, det krävs mål och det krävs struktur. Och framförallt så tror jag att vi måste förstå att det här är i sig inte rocket science. Det här är faktiskt fråga om att bara organisera sig lite bättre. Det är klart att det här kommer föra med sig en del extra investeringar. Men jag tror att det går att begränsa de kostnaderna och investeringarna om vi samordnar oss bättre. Och tänker mer kostnadseffektivt och väver in allt det som ska göras i företagens dagliga verksamhet. Avslutningsvis ska vi också betona att det är lätt att diskussionen bara landar i den yttersta krisen, det vill säga krig. Men vi lever ju faktiskt i en hyggligt gråmelerad värld för närvarande. Med stor osäkerhet, cyberattacker som ökar, brottslighet som växer, så att hoten mot Sverige blir allt fler. Och det här kan jag också säga, det ser vi också i företagen. Att antalet risker som man som företag måste förhålla sig till har ökat ganska dramatiskt under de senaste åren. Klimatrelaterade kriser får vi inte glömma. Bara det tittade på häromdagen, en av våra mest trafikintensiva vägsträckor som plötsligt är helt ur funktion. Vad betyder det? Så att effekten av alla de här olika riskerna kommer ju testa vår robusthet vad det gäller vårt samhälle och behöver också tas med i beräkningen. Med andra ord, vi måste börja se alla de här faktorerna i ett helhetsperspektiv. Och i alla de här tiderna utav kris och försörjningsberedskap så tror vi från näringslivet att den utsträckta handen ifrån politiken, den måste vi ta och den måste vi jobba mycket, mycket närmare med och mer intensivt. Tack. Tack Marcus Wallenberg. Hallå.
Tack så mycket. Ska vi se om vi nu tror jag vi hörs. Sveriges totalförsvar, alltså det militära och det civila försvaret, behöver stärkas. Ryssland bedriver ett urskillningslöst och brutalt krig i Ukraina. Och vårt lands säkerhetspolitiska läge har inte varit sämre sedan andra världskriget. Vi behöver helt enkelt göra det fruktansvärt svårt och fruktansvärt dyrt att angripa vårt land, vår demokrati och vår frihet. Och det arbetet brådskar. Hoten mot Sverige blir allt fler. Bilden skulle kunna breddas väldigt mycket. Vi kommer att vara överens om rätt mycket i den här inledningen. För min nästa mening är nämligen att ett starkt och robust näringsliv är den bästa förutsättningen för att samhället ska kunna säkerställa vårt lands förmåga i hela hotskalan. Från vardag till ytterst krig. Check på den. Men då är det också självklart att näringslivets förutsättningar behöver ingå. Alltså förutsättningarna behöver ingå i den snabba utveckling som nu sker av totalförsvaret. Och då vill jag vara tydlig med att säga att mycket har gjorts. Mycket har hänt. Men det finns absolut inte utrymme för att kunna luta oss tillbaka. Och jag vet att stora delar av, jag tror nästan alla i det här rummet, är lika otåliga i att vi ska kunna bygga på det som har hänt och jobba vidare. Och jag utgår från att vi har en gemensam syn på hur viktigt det är, alltså direkt avgörande att vi har ett privat och offentligt samarbete och samverkan för svenskt totalförsvar. Och att vi är medvetna om att vi inte är riktigt där än. MSB och många andra utav Myndighetssverige, vi vill ju på det här sättet ta tillfället i akt och beskriva liksom, vad är vi på väg? Vad ska vi göra och vad ser vi nu som målet? Tre punkter. Näringslivets kreativitet, innovation och kompetens måste tas tillvara så att vi tillsammans kan skapa flexibilitet och omställning och kontinuitet när vi behöver det. Flexibilitet och innovation är kanske inte det första vi säger att Myndighetssverige bidrar med, även om vi skulle vilja att det var så. Låt oss komplettera varandra. Men då måste också näringslivet integreras, få möjlighet att integreras eller integrera sig i arbetet då med att stärka samhällets säkerhet och uppbyggnaden av försörjningsberedskapen, både i planeringsskedet såväl som i genomförandet eller hanteringen. Så det var punkt ett. Punkt två. Ansvarsfördelningen måste vara tydlig mellan stat och näringsliv. Det yttersta ansvaret för beredskapen har staten. Medan företagen kan ha vissa åtaganden som är reglerade i upphandling och avtal. Och sen är det självklart att företagen, precis som vi andra, måste leva upp till de lagar som gäller under höjd beredskap och ytterst krig. Men ansvarsfördelningen måste vara tydligare. Punkt tre, kanske den mest praktiska ändå. En effektiv och ändamålsenlig privat-offentlig samverkan, den sker bäst i etablerade, kända samverkansformer på olika ansvarsnivåer i samhället. För det handlar ju om att när behovs- och försörjningsanalyserna görs, då ska de göras på olika nivåer, från kommuner till beredskapsmyndigheter. Och då ska inte företagen behöva bli kontaktade och behöva lämna uppgifter till ohanterligt många. Ska vi nå dit så krävs det en del av oss myndigheter. Grundläggande är, och det kan ju verka väldigt självklart, men jag vet att vi ibland underskattar behovet av att skaffa oss mer grundläggande kunskaper och förståelse för näringslivets förutsättningar och drivkrafter. Man måste liksom känna sin partner. Och först då så kan privat-offentlig samverkan initieras på goda grunder. Jag vill också avsluta med ett par korta reflektioner kring den utredning som Marcus Wallenberg nämnde, som är klar, Birgitta Böhlins utredning om försörjningsberedskap. Och den talar om den nationella försörjningsberedskapen, och förslaget innebär att ansvarsområden och roller
ska klargöras och har också klargjorts i utredningen, även om det finns utestående frågor. Och ett av förslagen är ju att MSB föreslås samordna försörjningsberedskapen och bli den centrala kontaktpunkten för näringslivet. Och då vill jag säga redan nu att vi ser fram emot det. Det är ju inte klart. Det ska remitteras och diskuteras. Men vi jobbar på att kunna vara den aktören i samhället. Och vi gör det från dag ett tillsammans med näringslivet och våra kollegor. Och vi är angelägna om att sätta igång. Så sammanfattningsvis, en del är gjort. Mycket återstår och vi är otåliga. Vi vet faktiskt vart vi vill och vad som krävs. Behovet, kontakterna, ansvar. Alltså vem har ansvar för vad och vem betalar. Vi vet det där. Så nu kör vi, tycker jag. Stort tack, Charlotte Petri Gornitska. Och nu över till Mikael Granholm, Försvarsmakten. Tack så mycket. Eders Kungliga Högheter, mina damer och herrar. Vi är inte där vi borde vara när det gäller totalförsvaret. Det betyder inte att vi saknar förmåga, särskilt inte om vi jämför med bara för några år sedan. Men det är ett allvarligt säkerhetsläge. Vi måste både absorbera den stora förändringen och agera därefter. Ryssland har långsiktiga strategiska mål. Vi behöver ta höjd för en långvarig konflikt. Vårt arbete måste vara uthålligt och vår förmåga måste vara uthållig. Vi bedömer att Ryssland kommer att försöka påverka säkerhetsläget i närområdet och mota de militärstrategiska utmaningar som de ser i och med ett finskt och ett svenskt NATO-medlemskap. Krigföringen i Ukraina är brutal. Civila och samhällsviktig infrastruktur är direkta mål. Det behöver vi alla ta till oss. Försvarsmakten är beroende av stöd från det civila försvaret för att vi ska lösa vår huvuduppgift att försvara Sverige mot ett väpnat angrepp. Försvarsmakten har dels ett indirekt behov av stöd som jag strax ska återkomma till. Dels ett behov av direkt stöd med exempelvis transporter, drivmedel, läkemedel, livsmedel. Därför har vi avtal med beredskapskrav eller motsvarande inom bland annat de områdena. Avtalen omfattar rutiner för leverantören vid olika vid beredskapshöjning, inklusive bestämmelser om när de normala kommunikationsvägarna är avbrutna eller när elen är utslagen och så vidare. Och kravställning när det gäller IT-säkerhet och återställningstider. Det indirekta stödet som Försvarsmakten är beroende av det är att samhället fungerar i så hög grad som möjligt även vid höjd beredskap och krig. Ett samhälle som fungerar så bra som möjligt gör också uppgiften att försvara Sverige mot väpnat angrepp något enklare. Det i sin tur bygger ju på tydliga och decentraliserade ansvarsförhållanden för att totalförsvaret ska ha förmågan att fungera även under extrema påfrestningar när det normala inte längre gäller. En nyckel till framgång, det är nog att ta utgångspunkten i att det civila försvaret, det är hela samhället. De resurser som finns i kommuner, regioner, näringsliv, andra statliga myndigheter är mycket större än de resurser som finns i det militära försvaret. Och de resurserna kan bidra till en stark motståndskraft om totalförsvarsperspektivet funnits med vid planering och beslutsfattande i alla dessa verksamheter. Resurser som tillförs det civila försvaret kommer förstås vara välkomna, men de kommer alltid vara tillskott på marginalen i förhållande till de resurser som redan finns. Var och en behöver sätta sig ner och fundera igenom vad som behövs för att den egna verksamheten ska fungera vid höjd beredskap och krig.
För att få stöd i det arbetet kan man bland annat använda sig av handlingskraft. Den handlingsplan från MSB och Försvarsmakten som syftar till att främja och utveckla en sammanhållen totalförsvarsplanering. I den finns planeringsantaganden som kan anses vara grundläggande i totalförsvarsplaneringen. Alla privata och offentliga aktörer kommer då snabbt inse att man är mycket beroende av andra. Ofta av leverantörer av varor och tjänster i näringslivet. Vilka avtal kan och bör slutas? Teckna dem. Vänta inte på det perfekta systemet. Identifiera vad du inte kommer att göra i händelse av höjd beredskap och krig, så att du har en beredskap att styra om resurserna. Planera för bortfall. Om man ser kriget och krigets krav framför sig, så finns det ingen som bättre kan förklara vad som krävs av en verksamhet för att förbereda sig för en sådan situation än just de personer som finns i den verksamheten. Man behöver inte alltid krångla till det. Man kan med fördel ställa sig en mycket basal fråga. Vad gör jag i min verksamhet och i min roll om det som nu idag sker i Ukraina sker hos oss imorgon? Tack. Tack, Micke Granholm. Mycket fokus på action. Ni känns väldigt ense. Och nu vill jag se, är det någon som omedelbart kan ställa en fråga? Där har vi en fråga direkt. Kommer en springare med en mikrofon? Vi inväntar mikrofonen eftersom det här spelas in och kommer sändas. Och jättegärna berätta vem du är och en fråga. Absolut. Kunglig högheter. Robert Andrén, generaldirektör i Energimyndigheten. Och tack för en fantastisk inledning. Och ni sätter ju fingret på så många viktiga saker. Jag vill egentligen bara skicka in en reflektion till er och höra hur ni tänker. Vi jobbar ju i det offentliga väldigt mycket i sektorer. Näringsliv jobbar i värdekedjor, tänker jag, mycket mer. Hur ska vi förhålla oss till det? Och sen är nästa utmaning som vi har. Vi jobbar med ett näringsliv som är globalt. Men vi jobbar också med ett näringsliv som är väldigt lokalt. Så hur tänker ni? Vilka nyckelaktörer är det vi behöver komma åt? För vi mäktar inte med att prata med alla samtidigt med samma verktyg. Så att här behöver vi hjälpas åt att bygga verktygslådan, tänker jag också. Tack. Är det någon som är frivillig på att ta den frågan? Det där är rätt farligt att säga, för att då kanske vi alla, vi kanske alla är det. Men jag tänker ändå så här att vi måste börja med vad behövs. Alltså för du sitter kanske delvis, Robert, lite på svaret själv. Att om vi ska försörja hela Sverige ytterst då med energi i ett sånt här läge, så kanske vi måste kunna beskriva hur det behovet ser ut och vilka som sen på olika nivåer är berörda av det. Det kan ju låta som jag säger emot Mikael när Mikael säger titta på det du har och agera där du är. Det får ju inte göra, för vi kan ju inte vänta på den perfekta lösningen på allting. Men jag tror att vi kommer få mycket lättare att liksom bjuda till bords om vi har en utgångspunkt i någon form av gemensam behovsbild. Och jag ser också att den behovsbilden är ju inte bara energi för energis skull, utan det är energi just för att hålla alla flöden igång. Och där kommer ju de här uppdragen som försörjningsberedskapsutredningen pratar om, nämligen att göra analyser. De blir ju otroligt viktiga att börja göra. Sex sektorer kommer få göra det, men MSB ska ju vara någon form av garant för att det sker tvärgående, så att säga, eller övergripande. Så ett försök till ett svar i alla fall. Mikael? Sen får man ju också påminna sig om att ibland låter det ungefär som att vi inte har någon vana vid samspel mellan det offentliga och det privata. Men varje år så upphandlar ju det offentliga varor och tjänster för ungefär 800 miljarder kronor. Så nu har vi ett mycket nära samarbete i väldigt många olika frågor. Sen kan det i den här typen av situationer som vi pratar om krävas avtal som är lite skarpare och tar höjd för andra saker. Men
nog kan vi hitta former för att nå varandra. Man kan säga en annan sak också, det är det att Sverige har gjort det här förut. Mm. Så egentligen kanske vi inte behöver återuppfinna hjulet nu. Men det finns en stor förändring förstås ur näringslivets perspektiv, det att vi har blivit mer och mer globala. Men det finns ett annat grej också, det är att man tänker på våra regelverk som styr oss. Mm. Det är väl någonting som vi alla märker är en verkligt svår bit att klara sig runt. Alltså hela tiden så... Det är mer. Nej, men precis. Jag jobbade i USA ett tag och då sa de där att man ska inte gå upp på morgonen utan att ringa sin jurist. Och det har ungefär blivit så här också. Så att jag tror att vi ska vara väldigt noggranna med att vi inte lägger kroppen för oss själva. För annars kan vi inte jobba, annars blir det sidos. Mm. Ja, bra. Bara några väldigt tydliga svar. Då har vi Anna Kinberg Batra här. Landshövding och inte bara det. Civilområdeschef. Mm. Civilområde Öst, alltså då Stockholm och Gotland. Och vi håller ju på med det här sektorsövergripande då. Vi jobbar egentligen inte med stuprör. Vi möter massa stuprörsmänniskor och sen struntar vi dem och försöker ha helhetsperspektiv. Och detta då på alla nivåer som ni var inne på, flera stycken. Och det är dit jag ska komma med frågan. Jag instämmer såklart i att mycket av näringslivet är globalt. Och sen är ju mycket dels av näringslivet lokalt. Det sitter ju mycket ansvar lokalt och en av mina viktigaste partners förutom er liksom på riksnivån är ju kommunerna då. 26 i Stockholms län och andra civilområden har ju ännu fler stycken. Vad är ert viktigaste budskap till ledarskapet på den lokala nivån förutom att liksom, i största allmänhet göra sin hemläxa? Men vill ni säga någonting lite mer specifikt vad man ska tänka på eller skicka för signal? För att adressera en fråga angående det som tog upp det här med globala företag. De flesta globala företag är ju, ja, de är globala, men de arbetar ju faktiskt väldigt lokalt. Men man får inte glömma det. Så att jag tror att komma överens med företag är kanske inte så svårt. Om man bara lägger upp vad handlingsplanen är och så vidare. Även på sådana företag som är globala. För man agerar och verkar på den plats där man är. Det tror jag har varit en av lärdomarna från Ukraina. Att det finns faktiskt stora globala företag som finns i Ukraina som fortsätter att finnas där. Så att jag tror vi alla inser att man måste anpassa sig även om man råkar vara på många olika platser i världen. Jag tror det vi kanske drar oss för i Sverige är det att vi inte bara går och pratar, diskuterar och lägger fram problemet, vad vi har för uppgifter. Ja, det är väl ett steg som kanske vi drar oss för, jag vet inte. Men det kommer väl komma loss, vi kommer få höra lite mer om det senare. Precis. Alltså det är ju så himla viktigt att vända pyramiden, tänker jag. Vi är 60 myndigheter som har ett förtydligat beredskapsansvar. Men det är ju verkligen bara början. Och vi ska ju någonstans möjliggöra det arbete som ska ske där människor är. Liksom, på den lokala nivån. Jag tror att så här inledningsvis att det kanske nästan är lite tvärtom. Därför att vi blir så ambitiösa och så är vi många och så är de få och sådär. Så att det är viktigt att vi vänder det där perspektivet rätt raskt. Och då kan man ju säga lite som Mikael gör att men titta på din möjlighet lokalt. Du har förmodligen rätt många svar över vad är det liksom behovet i 90 dagar där vi är. Och det är ju ingen som säger vänta och titta på det tills någon har sagt, utan titta på det. Därför att när det systematiska arbetet kommer igång, då kommer vi behöva aggregera sådana bilder. Och då, du Anna, som civilområdesansvarig, inom era områden kommer ju väldigt mycket definieras, liksom behoven. Och då måste ju ni någonstans bygga det på kännedom om kommunerna. Så att vänta inte och titta på behovet. Och det görs också. Jag vet att i Linköping har man frystorkad mat till exempel redan. Så att medan vi hittar systematiken så kan man faktiskt börja underifrån och göra. Det tycker jag blir bra avslutande ord för den här första panelen. Ett stort tack till alla tre. Så. Bra start. Tack för frågorna. Skarpa, tydliga från två kunskapsrika personer här i publiken. Som lika gärna kunnat stått på scenen och pratat idag. Jag vill också bara säga att det är inte någon som är ohövlig och sitter och viskar med varandra här borta. Utan det är ju tolkning från svenska till finska.
så att ni vet det. Men nu så har vi gjort så här att vi vill uppmärksamma de positiva exempel som finns i Sverige. Och de är många. Vi måste också lära oss väldigt mycket av det som händer i Ukraina. Och vi är många som jobbar med det som kallas för Lessons Learned Ukraina. Det kommer vi också komma in på. Så vi kommer ha tre stycken lite kortare presentationer. Efter de presentationerna så kommer alla de talarna komma upp på scen. Och så har vi en liten paneldiskussion där ni kan komma med frågor. Så först tre lite kortare, lite TED-talk-inspirerade saker. Feel no pressure. Så ska vi gå vidare. Och först ut i ett otroligt inspirerande och värdeskapande projekt som vi lärde oss från, eller initiativ under pandemin. Och med för att prata om det och presentera det är Sara Lindholm Larsson, sjukhuschef idag på Ersta sjukhus. Och Martin Tegner, operativ chef på Ersta sjukhus. Och då ska jag säga välkomna upp. Och då ska jag också säga... Och då ska jag också säga att under tiden för det här caset, det här initiativet, så jobbade ni båda på Karolinska sjukhuset. Varmt välkommen. Tack. Tack så mycket. Eders kungliga högheter, mina damer och herrar. Vi tänker beskriva ett initiativ som vi startade under pandemin, som vi kallar för Command Center, en särskild insats för att skaffa skyddsmaterial. Och på den övre raden så ser ni de vårdaktörer i Stockholm som var involverade i det här. Ni ser också Älvsjö pandemisjukhus som också var en nystartad sjukvårdsenhet under pandemin. Men också Säbo som är äldreboenden i Stockholmsregionen. På den nedre raden så ser ni olika näringslivsaktörer men också myndigheter som hjälpte oss i den här krisen. Vi vill ta er tillbaka till februari 2020. Och det vi ser här nu är en bild från insatsledningen från Karolinska universitetssjukhuset. Vi hade vårt första fall av covid den 28 februari i Stockholm. Sportlovet, Italien. Snabbt 3 veckor senare så vårdades 500 patienter med den här nya sjukdomen på sjukhusen i regionen. Karolinska var i förstärkningsläge sedan ett par dagar tillbaka. Vi gick upp i förstärkningsläge den 12 mars. Och en särskild sjukvårdsledning var aktiverad. Där jag och sen Martin ingick i insatsledningen. Och det här är vad vi stod inför den 17 mars. 500 patienter smittade med en ny sjukdom. Vi hade bristande behandlingsriktlinjer. Vi visste inte hur vi skulle ta hand om patienterna. Det var oklart hur vi skulle skydda oss för det här viruset. Det var också oklart hur viruset spreds. Vi hade fått rapporter från våra italienska kollegor som sa prepare yourself. Prognosen som vi stod inför den 17 mars som vi arbetade ut efter var att vi 20 dagar senare skulle ungefär 10 000 patienter i Stockholm som behövde sjukhusvård. En enorm insats av sjukvården skulle krävas och för att skydda dem som räddade liv så behövdes skyddsmaterial i enorma mängder. Bristen på skyddsutrustning var påtaglig. Vi uppmanades att samla ihop den skyddsutrustning som fanns på sjukhusen, låsa in dem i särskilda lager och sen dela ut dem till de verksamheterna som behövde det. Den globala försörjningskedjan av skyddsmaterial fungerade inte. Alla köpte sin skyddsutrustning i Kina. Och ett par dagar senare så fick jag och Martin uppdraget att säkra skyddsmaterial till hela region Stockholm. Den här bilden är ifrån en av våra covid-IVA-enheter som vi startade på Karolinska. Vi har 40 intensivvårdsplatser vanligtvis på sjukhuset. Och vi rampade upp intensivvårdskapaciteten genom att flytta vår operationspersonal och byggde upp nya enheter. Den här IVA-enheten låg 50 meter ifrån Command Center där vi etablerade ett Command Center. Martin kommer att prata mer om det. På sjukhuset. Och den här vården genererade otroligt mycket skyddsutrustning. Ni ser siffrorna här, det hade vi räknat ut. Och så här i efterhand så kunde vi konstatera att ett lager hade aldrig varit tillräckligt. Ingen hade kunnat förutse det här ökade behovet och med den hastighet som vi förväntades ha utrustning. Så. Vad är egentligen Command Center? Och kortfattat så är det egentligen 3 delar. Nummer 1, samlokalisering där det händer. Som Sara nämnde så var ungefär 50 meter från IVA, covid-IVA på plan 7 i Karolinska.
Rätt kompetens på plats, rätt resurser på plats. Gemensam nulägesbild, ni ser skärmarna i förgrunden, en gemensam nulägesbild med någon typ av prognos för att kontinuerligt kunna ta beslut baserat på data och kontinuerligt vara även modiga att ändra beslut och verkligen ta beslut som får konsekvenser. Inom några dagar så satte vi igång den här organisationen. En organisation som till syvende och sist var ungefär 70 personer samtidigt på plats. Vi etablerade globala logistik- och lagerlösningar. Vi hade nya arbetssätt, helt och hållet nya arbetssätt. För det här var representanter som ni såg på den första bilden, var från olika myndigheter, från olika vårdgivare, från näringslivet. En av den absolut viktigaste processen som vi etablerade var kvalitetssäkringsprocessen. 44% av de produkter kom in blev klassade som icke dugliga för covidvård. Och vi kan inte skicka ut icke-dugliga produkter till sjukvården. Kommunikation är A och O i kris. Det känner de flesta till i det här rummet. Vi etablerade information på hemsida, på intranät. Vi hade informationsbrev, fördjupningsartiklar, mötesstrukturer med mötesmanus i command center för att vara tydliga med vad som behövs göras. Vi etablerade en helt ny plattform för informationshantering. Viss data var ny, som inte fanns än tidigare, och viss data tog vi in från olika andra källor. Naturligtvis hade vi hela tiden säkerhet i med oss. Ja, det var fantastiska insatser. Många. Det här är några exempel från näringslivet som hjälpte oss. Scania, de satte 25 specialister ifrån sin organisation på Command Center. Och de hanterade hela vår logistik- och transportkedja. De körde sina lastbilar över hela jordklotet och flög flygplan och etablerade till och med ett lager i Kina. Camfil är en producent av fläktfilter som vi använder i våra operationssalar, som någon fiffig tekniker sa. De kanske skulle kunna stoppa covidviruset, kan vi inte göra andningsmasker av det? De ställde om sin produktion i Trosa till att producera andningsskydd på 5 veckor i samarbete med vår sjukvårdspersonal. Vi skapade också ett lager på Arlanda tillsammans med Kår och Swedavia och etablerat snabbspår med Tullverket, för att när vi ändå hade fått tag på skyddsutrustning så behövde vi snabbt få ut den i vården. Och Kår, de hjälpte oss också att utveckla en app så att vi också kunde följa lagersaldot på de här, som jag nämnde tidigare, de här små förråden som vi hade på sjukhusen. Så vi visste hur mycket skyddsutrustning vi hade på de olika sjukhusen i Stockholm vid given tidpunkt och också hur många patienter vi hade på de olika ställena. Och sist men inte minst så vill vi också nämna i det här fallet Ikea och Hennes & Mauritz som ställde om sin produktion och hjälpte oss tillsammans med våra läkare på Command Center också att utveckla skyddsförkläden och flög dem till oss. Det var många som ville hjälpa till. Vi etablerade en tipsbrevlåda som vi hade 4 personer som satt och bevakade hela tiden. Vi tog emot ungefär 4 500 tips under den här perioden som vi sedan fördelade ut på olika inköpsceller på Command Center. Den här bilden är från en väldigt, väldigt grå eftermiddag på ett tomt Arlanda när den första flighten med SAS Cargo landade med de här skyddsutrustningen som jag tror att det är antingen Ikea eller Hennes & Mauritz som hade fixat de här förklädena till oss. Mer än 40 flygtransporter landade med skyddsutrustning till oss och till vården. Vi köpte lite grejer, 95 miljoner artiklar köpte vi in Command Center. Den här bilden är Pauline som är en av våra intensivvårdssjuksköterskor som också har på sig den här andningsmasken som Camfil utvecklade för oss. Och vi köpte 14 miljoner andningsskydd och munskydd, denna bristvara, till 20 av 21 regioner i Stockholm. Ja, det pratades om gråmelerat läge just nu. I början av Marcus Wallenberg tror jag som sa det. Och Command Center-konceptet kan man ju faktiskt applicera både i vardag och kris. Högst upp till vänster så ser ni en bild från Houston Command Center och de till vardag så att säga skjuter upp raketer och satelliter och grejer. Längst ner till vänster så ser ni en bild från Johns Hopkins som är ett sjukhus i Baltimore. De sköter hela sin sjukvårdskapacitet via ett Capacity Command Center. Och där bland annat har jag och Sara varit med faktiskt inspiration till det Command Center som sen blev det som är på Karolinska som ni ser till höger där. Högst upp i högra hörnet är från FBI Command Center under Boston-bombningen. Där man faktiskt lyckades samarbeta näringslivet, myndigheter, lokala polisorganisationer, FBI och så vidare. För att få fatt i de här terroristerna. Och det var, jag tror det var 107 timmar och sånt där. Liksom man samarbeta och faktiskt
ta fatt om det då. Och vad är viktigast? Nummer ett, naturligtvis ett tydligt mål. Alla de här organisationerna har haft ett tydligt mål. Nummer två, samarbetskulturen. Tillitsbaserat samarbete. Och det ska vara målet, det ska vara lättare att göra rätt än att vara rädd och göra fel. Och det är A och O i de här situationerna, men även i vardagen så att säga. Och alla de här samarbetena som vi hade, de etablerades mer eller mindre av en slump. Här var ett mejl som skickades från Scania till vår sjukhusdirektör. Det var så det samarbetet startades. Det som Sara nämnde tidigare, 25 personer från Scania. Det där är Camfils R&D-direktör, Kenny, som står tillsammans med Peter Rudin på Karolinska. Och där ser ni prototypen till vänster av andningsskyddet och till höger ser ni den färdiga produkten. Systematiserat samarbete. Och det är jättekul att vi hör det hela tiden. Alla har pratat om det hela tiden. Och jag gillar det här, men det var någon som hade handlingskraft också. Det är väl dags att göra någonting åt det här nu. Och utan samarbetet med näringslivet hade vi på Karolinska aldrig åstadkommit det som vi lyckas åstadkomma. Och det handlar om att rädda liv. Ja, stort tack Sara och Martin. Det där är någonting som verkligen inspirerar. Praktiskt, konkret. Men jag också säger väldigt modigt av ganska många. Ja. Vi kommer tillbaka alldeles strax när alla paneler kommer upp. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Då så går vi från ett exempel under pandemin till kanske ett annat som föddes där i alla fall. Och det handlar om hur kan vi utnyttja då Sveriges väldigt innovativa, kreativa, världsledande industribas på flera sätt. Hur kan man jobba med flexibel beredskap? Och då har vi med oss Ingrid Sefastsson som är ansvarig för Public Affairs på ABB. Och vi har Johan Bellfrage som är chef för affärsutveckling Saab och Saab Dynamics. Varmt välkomna upp. Och jag vill lägga till också att Johan också är före detta på Hanaholmen initiativdeltagare också. Eders kungliga högheter, excellenser, mina damer och herrar. Vi står här idag för att svensk försörjningsberedskap kan bli så mycket bättre. Men då måste vi nyttja Sveriges industriella förmåga och vi måste göra det tillsammans. Som vi har hört så har vi nyligen genomlidit en fruktansvärd pandemi med otroligt lidande och stora konsekvenser. Något vi aldrig vill uppleva igen. Och som slag i slag upplever vi nu ett hemskt anfallskrig från rysk sida. De har förändrat vår säkerhetssituation till troligen den sämsta sedan andra världskriget. Så problembilden vi står inför är ett omvärldsläge som är extremt oförutsägbart och som utmanar vårt samhälle i grunden. Då måste vi tänka smart, flexibelt. Och vi måste nyttja våra resurser på ett innovativt sätt. Och det är vad vi har tänkt att beskriva för er idag. Vi har nämligen en möjlighet i Sverige. Sverige har en världsunik industribas. Den är unik i den meningen att vi har en enorm bredd, kompetens och kunskap i förhållande till vår storlek. Ibland är det bra att vara liten, för det går att koordinera. Det ska vi ta vara på. Därför bör vi använda vår industribas på ett tvärsektoriellt sätt för att skapa en exponentiell effekt för Sverige. På ett kostnadseffektivt sätt, samtidigt som vi skapar samhällsnytta genom att inte jobba i stuprör. Sveriges industribas sitter dessutom på en enorm innovationskraft. Modern teknik, såsom automation och additiv tillverkning. Den fjärde industriella revolutionen kommer i grunden förändra både vår industriproduktion men också vårt samhälle. Det ska vi nyttja i uppbyggnaden av totalförsvaret. Vi vill att Sverige slår bättre rustade när nästa kris kommer. Och vi vill beskriva för er och dela med oss av de erfarenheterna som vi i industrin drog under pandemin. Och hur vi kan ta vara på de lärdomarna och omvandla dem och framförallt systematisera dem till en modern lösning som ett komplement
till mer traditionella beredskapsåtgärder. Eders kungliga högheter. När pandemin slog till mot Sverige så var vi många som kände en förpliktelse att bidra. Näringslivet, inte minst vi i industrin, tog ett stort samhällsansvar för att försöka lindra de brister som uppstod. Vi gjorde det vi kunde med det vi hade, skulle jag vilja säga, helt oförberedda. Och faktum är att det tog fram det bästa hos oss. Modigt ledarskap, eldsjälar bland våra medarbetare, som med kreativitet, uppfinningsrikedom och innovationskraft såg till att göra allt vi kunde för att hjälpa till. Vi har redan idag hört ett utmärkt exempel på vad man kan göra. Och vi har med oss flera i publiken som också kan vittna till hur och vad man kan göra i fall av kris. Vi har Henning Råback på Saab Barracuda som kan berätta mer om hur man ställde om sin kamouflagetillverkning till att göra skyddsförkläden. Vi har Zlatko Richter från Mölnlycke som kan berätta hur man inte bara levererade resurser och utrustning runt om i världen utan också ställde mycket personal till förfogande i Sverige. Min egen chef står nere i hörnet, Dennis Hellprisson, som gärna berättar mer om hur vi på ABB både hjälpte till att ställa om produktion hos våra kunder och partners och också rampa upp befintlig produktion. Efter första vågen så uppstod samma tanke på flera ställen samtidigt. Hur hade det varit om vi koordinerade oss och kanske förberedde oss en aning? Hur skulle det vara om vi utnyttjade våra resurser lite smartare och kanske kompletterade varandra snarare än att springa på samma boll? Diskussioner uppstod i branschsammanslutningar och branschorganisationer, men också mellan bolag till bolag. Det var utgångspunkten för den industrigrupp som våra bolag och ett par andra bolag tillsammans startade. Det var vi på ABB och på Saab med världsledande högteknologi, digitalisering och automation. AB Volvo med logistiklösningar. Mölnlycke, världsledande inom sårvård och den typen av utrustning som behövdes under pandemin. RISE med testning och certifiering. Och så småningom även Region Stockholm och Karolinska med kommandcentermodellen. När den andra vågen tack och lov inte slog ut värde och logistikkedjorna på det sättet vi hade sett under första vågen, så beslöt vi oss för att utveckla den systematik som vi hade tagit fram som la ihop privat och privat samverkan till att också bli någonting som vi skulle kunna dela privat och offentlig samverkan till ett koncept för omställning som vi kallar flexibel beredskap. Det har sagts redan här idag, men det tåls väl upprepas. Det ligger i krisens natur att vara oförutsägbar. Vi vet inte vad nästa kris kommer vara. Och om det är någonting som jag tror att vi alla insåg under pandemin, så är det att det är oerhört svårt att veta vad är det för pryttlar och mojänger vi kommer behöva när krisen slår till igen. Det var utgångspunkten för oss, att vi kunde undersöka vad industrins tekniska kunnande och kapacitet skulle kunna bidra med vad gällande flexibilitet som ett kostnadseffektivt komplement till traditionell beredskap. För det tror jag också tåls att sägas, att omsättnings- och beredskapslager är och kommer sannolikt förbli bottenplattan i försörjningsberedskapen även i framtiden. Men i extrema situationer så tror vi att det går att lägga till en pusselbit till det pusslet för både ökad beredskap och höjd kostnadseffektivitet. Så vad är då flexibel beredskap? Jo, det är vad vi gjorde under pandemin, fast bättre och mer systematiskt. Det består egentligen av tre huvudsakliga beståndsdelar. Produktionsomställning i befintliga produktionsmiljöer. Systematisering av omställningen genom att på förväg definiera produktionshubbar där vi kopplar samman komplementära förmågor. Och sist men inte minst, nyttja då kommandcentermodellen för ledning och styrning. Och genom att systematisera, öva och inventera var förmågan till omställning finns, så skapar vi också förmåga att snabbt kunna agera i en kris.
genom att till största del nyttja befintlig slash existerande infrastruktur och produktionsfaciliteter så skapas flexibilitet för omställning på ett kostnadseffektivt sätt. Det finns massa aktörer i Sverige som skulle kunna vara med och bidra med olika beståndsdelar. Industrier, forskningsmiljöer, företag, lärosäten och SMR. Sammankopplat så blir summan större än beståndsdelarna. Så med ett förberett inövat system och ett nätverk som är uppbyggt från början kan man förbereda hur omställningen för tillverkning av olika produkter skulle kunna ske för de mest sannolika kriserna. Men med en beredskap och flexibilitet att hantera det oförutsägbara. Genom att organisera befintlig verksamhet i fysiska tillverkningshubbar lokalt, där vi för samman kompletterande verksamhet och kompetenser, då skapar vi en möjlighet där vi får täckning över hela Sverige och regionalt. Sen kan vi dessutom koppla samman kompetenser som finns i olika delar av landet via virtuella eller digitala hubbar. Då får vi både bredd och spets och en förmåga för hela Sverige. Slutligen så kopplas det här samman via en beprövad ledningsfunktion enligt Command Center-modellen som Martin och Sara precis beskrev. Där kultur är jätteviktigt. Där då digitala verktyg nyttjas för prioritering, inventering, omvärldsanalys och ledning och styrning. I normalläget så är det en ganska liten funktion, men som snabbt kan skalas upp i en krissituation. Precis som Karolinska gjorde, genom att sekundera in resurser från det privata näringslivet. Sen behöver det här såklart hänga samman i helheten av försörjningsberedskapen med någon nationell funktion. Och som Ingrid nämnde, det här ska vara ett komplement till övriga beredskapsåtgärder. RISE har gjort ett fantastiskt arbete och ett väldigt omfattande arbete att titta på det här konceptet och bedömer att det fungerar i alla beredskapssektorer i olika hög grad. Och framförallt på ett samhällsekonomiskt effektivt sätt. Om det är någonting som vi vill att ni tar med er härifrån idag så är det att det är möjligt att uppnå högre motståndskraft och samtidigt öka kostnadseffektiviteten i försörjningsberedskapen genom att nyttja industrins kunnande på ett smart och innovativt sätt. Se till att vi faktiskt använder våra erfarenheter från pandemin. Vi behöver tack och lov inte uppfinna hjulet på nytt. Ett nav finns genom sammankopplingen av flexibel produktion och command center-modellen. Vi hoppas att vi orkar med mer än bara en sak. Men om vi vill fokusera på någonting, se till att inventera var förmågan finns. Bygg nätverken och framförallt öva, öva, öva. Bara det skulle höja svensk försörjningsberedskap signifikant. Men för att nå hela vägen, nyttja industrins kunskap och förmåga tvärsektoriellt över alla beredskapssektorer och på ett systematiskt sätt där vi kopplar ihop komplementära verksamheter, då kan vi få riktig effekt. Sveriges beredskap är god, med potential att bli bättre. Men då måste vi arbeta tillsammans. Stort tack Ingrid och Johan. Konkret och inspirerande och visar hur det kan bli verksam. Ni har ju varit inne på det. Det handlar om att lära sig av andra. Själv åkte jag ner med vår rektor på Försvarshögskolan, Robert Ignell, till Ukraina i våras. Och reste runt i det landet för att lära oss. Men framförallt för att skapa de där viktiga kontakterna. Skapa den här tilliten till våra motsvarigheter i Ukraina så att vi på ett strukturerat sätt kan lära oss från Ukraina. Bland annat så resulterade det i en 3 dagar lång lessons learned-utbildning för 50 chefer i Försvarsmaktens högkvarter som vi genomförde i juni. Då vi tog hit 14 officerare från Ukraina som lärde
Försvarsmakten. Det mesta och det viktigaste från kriget så här långt. Och sen ska vi göra verkstad av det där också. Det är viktigt. Och vi är många som jobbar mycket med att lära oss. Häromdagen så presenterade MSB en utmärkt rapport om lite lärdomar kring det civila beredskapen och civila försvaret. Mer kommer. BOI har gjort många spännande, viktiga studier också. Och det kommer vi höra lite om nu. För nu har vi tagit hit två personer som har lite olika perspektiv på det här. Med vad vi kan lära oss från Ukraina. Generellt och specifikt när det handlar om försörjningsberedskap som är så viktig där. Och inte minst, hur jobbar man över gränserna mellan det offentliga och privata? Vi har Lars Hedström, chef för Strategic Implication and Innovation Center på Försvarshögskolan. Och vi har Carl Allerstedt, senioranalytiker på FOI. Och inte bara det, utan tidigare Hanaholmen initiativdeltagare. Du var med i första kullen. Där. Varmt välkommen upp på scenen. Och Lars, du börjar med ett perspektiv och så följer Carl efter och kompletterar med FOIs perspektiv. Vad vi lär från Ukraina. Varmt välkommen. Ja, tack så mycket Per och Eders Kungliga Högheter, mina damer och herrar. Det är roligt att vara här och också delge erfarenheter från Ukraina. Jag kan väl säga från början att mycket av det vi har hört inledningsvis från första panelen, från Command Center, från er försörjningsberedskapen, det ser vi. Man kan säga på en gång att saker som ni har gjort på grund av med anledning av pandemin finns i Ukraina. Vi ser det. När vi möter Ukraina kollegor och kamrater i de utmärkta Lessons Learn-program vi har och tar upp den här frågan om privata näringslivet och hur funkar det och problem, då förstår de nästan inte frågan. Det ingår liksom inte riktigt i mindsetet. Likadant när det gäller frivilliga såklart. För det är så självklart att man jobbar tillsammans. Det är en självklarhet. Och Ukraina hade enligt vårt förmenande inte varit där de är idag om inte allt det här hade fungerat. Det kommer mycket vapen, mycket resurser på militära sidan. Men det är ju så att det som görs i Ukraina av privata företag, av frivilliga och också med en god portion innovation. Och det kan jag väl säga på en gång att det är någonting som, om man har hållit på med det här länge som jag har gjort, så är det någonting som saknas i vårt mindset när det gäller beredskapsplanering, så är det innovationsdelen. Så det som ni har lyckats åstadkomma under pandemin, det tror jag är absolut en given sak i allt det vi kommer att göra och håller på med. Det är till och med så att den studie om er har lett till att vi kör innovationsövningar som en del av vår utbildningsverksamhet för företag och myndigheter. Några saker, jag ska gå snabbt igenom, det finns mycket att säga. Vi gjorde en snabb studie åt MSB och på fem områden ska jag bara gå igenom snabbt. För de kan vara viktiga också för er i näringslivet. Logistiken är det första. Eisenhower sa ju att bästa logistiken vinner kriget och så är det. Vi pratar om recycling, alltså in med varor, ut igen om de behöver repareras och så vidare. Det man kan se om logistiken är lite snabbt så här att finns brister i vägar, i underhåll. Speciellt i början av kriget så var det ett stort problem. Bränslelager. Det som däremot har fungerat bra är tågtransporterna på alla plan egentligen. Vi kan ta sjukvården. Så är det så att ni som är från sjukvården pratar om det. Fungerar mycket bra. Jag har en uppgift här som säger att det är 4 gånger fler sjukvårdsplatser i Ukraina än i Sverige. Man har övat så att katastrofmedicinska sjukvården fungerar bra. Det som däremot blev ett problem, det blev alla de som hade speciella sjukdomar eller behövde vård kontinuerligt med särskild medicin och särskild behandling. Det man kan säga är också att försörjningskedjan när det gäller läkemedel har varit ett stort problem och framförallt i fronten. Jag vill också ta upp lite grann om, jag ska inte nämna så mycket om det, men IDPs, alltså internflyktingar. Det blir väldigt stort fokus för de som lämnade landet. Men alla de omflyttningar internt i landet har skapat stora utmaningar och kommit lite grann i skymundan faktiskt. Och
där är ju så att det är, kanske i första hand skulle vi säga i Sverige en sak för offentligheten. Men där finns det ju väldigt mycket som vi ser i Ukraina där privata företag, frivilliga och allmänhet har hjälpt varandra. Energiområdet, där de stora lärdomarna är flexibiliteten. Både småskalighet och nationellt övergripande. Reparationsberedskapen, att snabbt komma på fötter igen. Att liksom återta någonting. Lite grann, inte bara reparationsberedskapen i sig själv som vi hade under totalförsvaret, utan just tankesättet att liksom snabbt kunna komma upp igen. Och där alla liksom initiativet är tillåtna. Civilmotståndskraften ska jag också nämna, som många är inne på. Jag skulle vilja koppla ihop det med teknikutveckling. Och det som vi ser i Ukraina, e-enemy, Telegram, alltså ett sätt att kommunicera. Jag brukar säga, ta en studie, hör egentligen inte riktigt till försvarsvilja, men det är ändå, jag tycker att för mig stämmer ganska bra. Man ska förstå att man är en del av ett samhälle, ett system. Man ska förstå att man har en viktig roll i det systemet. Man ska förstå det som amerikanerna skulle säga, concept of operation. Alltså, det är så här vi arbetar. Det fjärde är kommunikationen. Alltså en ständig kommunikation. Och det har tekniken öppnat för. E-enemy, det vill säga att man kan rapportera in när man ser ryska tanks eller fientliga trupper på ett enkelt sätt. Det fungerar som bank-ID, man loggas in och sen kan man med ganska snabbt, man kan ha bilder och det här förs vidare. Någon, när ni körde Per, nu tar jag din historia va? när ni körde med generalen och det kom en fråga från Försvarsmakten, men är det här säkert? Ja, då svarar en av dem så här. Ja, det gäller att antingen var vi snabba eller också dog vi. Så att lite grann pragmatik kring de här frågorna. Jag sätter ihop den här tekniken med kommunikationen och försvarsviljan. Också så att jag ska sluta med att säga att en kollega till oss, Dave Auerswald, har skrivit en jättebra rapport. Jag tänkte på det med din fråga, Anna, att han skriver All security is local. Och det stämmer så himla bra. Och han kopplar ihop det med tekniken. Jag ska också nämna det att vi så sent som förra veckan, jag håller själv på rätt mycket med cyberattacker och cybersäkerhet nu. För det, som vanligt så finns det oerhört mycket att lära från Ukraina. Och deras sätt, och där är uppenbart mixen av utländska företag, egen kunskap. Ni hade hubbar. En sån sak man kan direkt överföra på cyber- och techområdet är hubbar där man träffas myndigheter, företag, internationellt hjälp och stöd. Ja, det är några lärdomar. Jag tror jag stannar där. Du vill göra någon på? Tack Lars! Carl, varsågod! Eders kungliga högheter och ärade gäster. Tack för möjligheten att tala här idag. Mitt uppdrag är att berätta om lärdomar från Ukraina. Om vi börjar med ekonomin. Nu när vi är hos SNS med många representanter från näringslivet är det kanske inte en revolutionerande tanke att ekonomiska förutsättningar är rätt centrala för det mesta, även krig. Verkligheten är att Ryssland skulle ha krossat Ukraina trots sina militära misslyckanden på grund av en ukrainsk ekonomisk kollaps om det inte vore för det massiva internationella ekonomiska stödet. I princip hela västvärlden har riktat sitt stöd till Ukraina militärt, ekonomiskt och humanitärt. Detta gör Ukraina till ett rätt dåligt exempel för oss. Om vi i Sverige hamnar i krig är det osannolikt att vi skulle vara ensamt stridande mot Ryssland. Sannolikt skulle vi vara en del av en bredare koalition. Det är såklart positivt att vi sannolikt inte skulle vara ensamma. Men poängen är att i en bredare konflikt
skulle vi inte vara i situationen att ta emot riktat stöd från hela västvärlden. Och många andra är indragna i kriget, måste vi i större utsträckning kunna lita på oss själva. Andra stater kommer att ha fullt upp med egna akuta behov och ha begränsad förmåga eller vilja att avsätta resurser till oss. För Sverige handlar det inte bara om att kunna tillgodose våra egna behov inom kritiska områden, men även att upprätthålla svensk förmåga att exportera under krig. Genom att göra oss själva oumbärliga för andra säkerställer vi deras stöd till Sverige. Upprätthållandet av svensk konkurrenskraft är därför mer än en näringspolitisk fråga. Det är en säkerhetspolitisk nödvändighet. En annan lärdom från Ukraina handlar om öppenhet och önsketänkande. Fram till det ryska anfallet den 24 februari fortsatte i stort Ukraina att agera som att Ryssland inte skulle anfalla. Personer vi intervjuat inom näringslivet uppgav frustration över att vissa beredskapshöjande åtgärder inte vidtogs tidigare. Hade staten kommunicerat tydligare kring krigsrisken hade det kanske haft negativa konsekvenser. Folk skulle få panik och fly. De finansiella marknaderna skulle störtdyka. Bunkringsbeteende och andra oönskade effekter skulle komma som brev på posten. Genom att spela ner hotet kunde man undvika dessa kortsiktiga obekvämligheter. Det enda problemet var att kriget faktiskt kom. Och samhället, medborgarna och företagen var mindre förberedda än vad det faktiskt kunde ha varit. Nu är det anekdotiskt, men näringslivsrepresentanter vi pratat med har uppgett att vissa internationella och större företag genom sin internationella exponering tog krigsrisken på större allvar och därför förberedde sig bättre inför kriget än mindre ukrainska företag. Till exempel genom att flytta personal och lokaler redan innan krigets utbrott. Att agera senfärdigt i en kris, att inte vilja acceptera en obehaglig verklighet, är inget unikt för Ukraina. Den svenska hanteringen av tsunamin, flyktingkrisen och pandemin karaktäriserades alla av senfärdighet. Om även Ukraina, som varit i lågintensivt krig med Ryssland sedan 2014, hade svårt att acceptera att Ryssland kunde invadera, då undrar man hur påtagligt hotet behöver vara för att Sverige skulle agera. I Ukraina har företag bidragit till landets försvarsförmåga och resiliens. Men en förutsättning för att maximera kraften av näringslivet är att staten delar med sig av en realistisk lägesbild. Önsketänkande får inte stå i vägen. Enligt ekonomisk teori kräver en fungerande marknad korrekt information. Därför är det rimligt att anta att om samhället vill dra maximal nytta av företagens förmåga att bidra till samhällets beredskap kräver det att företagen får en adekvat inblick i den lägesbild staten faktiskt har. Att skönmåla ett läge kanske verkar klokt utifrån ett kortsiktigt krishanteringsperspektiv, men i längden är det nog bättre med open disclosure och öppenhet kring riskbedömningar. Avslutningsvis vill jag säga att många värdefulla lärdomar från Ukraina känner vi ännu inte till. I alla fall inte i öppna källor. Hur ett land i krig hanterar sådant som är känsligt är av naturliga skäl inte helt enkelt att få inblick i. När kriget är över och en mer obehindrad analys kan börja kommer vi att lära oss än mer av Ukraina. Tack igen för möjligheten att lära mig.
Stort tack Lars och Karl. Och nu ber jag alla som har varit med på de här, den här case-presentationen. Sex personer tar plats på scenen. Så där. Ni fick ju inga frågor direkt. Nu är det er tid att få de här frågorna. Och jag tänker faktiskt öppna upp direkt. Är det någon som har suttit på och klurat på en fråga till något av casen redan nu? Marcus Wallenberg. Mikrofon. Exemplaret beteende. Tack. Tack. Jag var lite nyfiken på en sak. Ni representerar ju olika verksamheter. Men en fråga från pandemin som jag alltid funderar på. Hur fungerar det med vår beslutsmässighet? Och möjligheten till att ta ansvar? Det där var en bra fråga. Jag ser en GD från MSB som det kliar i här. Men nu är det ni som är här. Är det någon som vill ta lid på den frågan? Ja. Man kan säga att vi tog väldigt många beslut. Vi tog beslut som gjorde ont i magen när man tog dem. Man visste inte riktigt om man skulle kanske få att det skulle bli några konsekvenser eftersom man tog vissa beslut. Men för oss som stod där och som Sara nämnde, det var ju 50 meter för covid-IVA-avdelningen. Vi visste att det var våra kollegor som stod framför patienterna. Och vi liksom, ja, det som drev oss var att de skulle helt enkelt få överleva. Lars viftade med handen. Ja, men din fråga är ju helt relevant och berättigad. Alltså, vi hörde ju, jag tror det var Johan som hade om beslutsfattandet och trögheten. Det var du, Kalle, som nämnde det. Så jag menar, det är ju en del som måste tränas också. Så att vad vi gör på Försvarshögskolan är att vi har övningar och kurser och träning med högre chefer i beslutsfattande på osäkra underlag. Så att liksom, du har absolut en poäng där att vårt system behöver trimmas också när det gäller beslutsfattande. Jag kan väl lägga till att ibland är det bra om man fattar beslut, men kanske är bra om de är riktade beslut också. Att man har en samordning i styrningen och ledningen. Så att en personlig reflektion var att det var svårt ibland att veta vem det var som bestämde olika saker. För att det fanns flera olika silos i systemet utan att gå in på detaljer. Men det gjorde ju att man agerade. Så att jag tror det finns potential till förbättring där. Bra, Ingrid. En allmän reflektion kring att det som bubblade mycket i våra kretsar var att om det offentliga bara förstod det privata lite bättre. Och om bara våra myndigheter och regering kunde fatta vad vi gjorde. Och det stämmer. Men jag tror också att man kan vända på det myntet och också prata om hur vi i näringslivet kan förstå det svenska förvaltningssystemet en aning bättre också. Om vi båda möts någonstans där i mitten så hade vi förkortat de vägarna som inte alltid var så snabba till beslut. Jag tror du sammanfattar SNS viktiga roll här på ett bra sätt faktiskt. Och inte bara nu utan under lång tid. Men det är bra, Johan. Ja, men bara kort inspel där. Jag tror att utifrån näringslivsperspektivet att ha ett command center som ni satt upp som en central punkt för att kunna agera. Det tror jag skulle kunna göra som otrolig skillnad. Ni gjorde det i Region Stockholm även om ni hjälpte ut många andra. Men för att få det för Sverige, det hade fått stor effekt, tror jag. Bra, bra första fråga. Tack så mycket. Någon mer fråga? Isen är bruten. Vi har en överste från Försvarsmakten som räcker upp handen. Mattias. Tack så väldigt mycket för väldigt intressanta reflektioner och perspektiv från pandemin som slog oss väldigt hårt. Och vi fick ju våran beskärda del i Försvarsmakten också. Då vi fick en uppgift i många stycken att stödja ut i våra myndighetskollegors vardag med att kunna leda under svåra förhållanden. Och ni sätter ju huvudet på spiken lite på sånt som vi också tog med oss ut i vår vardag då vi sätter upp olika stabsfunktioner. Och någonting som är slående det är den här biten man i Sverige går upp i stab i en svensk myndighet. Det ni beskriver det är ju egentligen att ni försöker konkretisera den här biten. Har ni gjort några reflektioner efteråt på vad tog verksamheterna som gick upp i stab, använde ett command center vägen nu? Och hur har man implementerat det här i sin vardagsmetodik? För det kan ju vara så att då den förvaltningen kanske blir lite mer agil med de erfarenheterna. För vi är ju ganska bra på att göra nytt igen. Här är ju ett toppexempel på hur vi kanske kan implementera det från lägsta nivån i en lugn vardag till en väldigt, väldigt hemsk situation i höjd beredskap. Klok fråga, varsågod.
Jag kan kommentera. Man kan ju fråga sig varför just jag och Martin fick det här jättekonstiga uppdraget. Och varför vi kallar det för command center. Och det var ju för att vi hade tagit lärdomar av att vi tänkte. Vi hade varit på studieutsök i USA. Och hade sett, vi var där på resa tillsammans. Det här var ett ballt sätt att styra sjukvården. För den är lite halv ineffektiv ibland. Nu sänds på tv här. Det var ju synd. Och då tyckte vi det var en jätteintressant sak att göra. Och så blev det lite så här långsamma processer. Och sen så kom pandemin och så fick vi det här uppdraget. Och så tittade vi på varandra och så har vi kört det som ett command center. För det är som en etablerad metodik för hur man kan styra och leda. Och som Martin var också inne på, olika typer av verksamheter. Så min reflektion här är väl så här, men gjort. Alltså, vi har ju redan gått igenom en stor pandemi och stora kriser. Det är ju, jag förstår att det inte är jättelätt att bara gjort, men där vi var bara så här, det här är sättet vi kunde leda på. Det var sättet vi var tvungna att leda på, helt enkelt. Det fanns inget alternativ. Martin? Ja, sen har ju Region Stockholm genomfört en utvärdering som inkluderar bland annat arbetssätten från command center och så vidare. Nu representerar inte vi längre Region Stockholm. Så vi kan inte svara på exakt hur det, men det är såklart att det tagits tillvara en stor mängd av dem. Men i det här fallet handlar det om en sak i en region, det är ett system. Men vi pratar om nationell nivå. Men absolut, det har tagits tillvara. Delvis, måste man säga. Then we have a question from our Finnish participants. All right, thank Tom? Is it on? Yeah. Thank you very much. My name is Peter Sund, representing the cybersecurity industry operating in and from Finland. So apologies for me utilizing English language, trying to avoid being the sort of brute, uneducated person. So let me land down to a common language. Listening to the very insightful views that were presented here, it in a way sort of brought to my sort of pondering in this is that sometimes, especially when we talk about capacities, we talk about competencies, training, awareness, and understanding what to do in crisis situations. For us, quite often it has been an issue of, in a way, also having the ability to clarify what crisis management in its sort of utmost core is. And for us, it has been an issue of intensified leadership and communication. We have not sort of made either of those two more important than the other. Because communication without decisions is unlikely to be successful, but also decisions will not be implemented without communication. So sort of having focus on that especially, and then the second is what sometimes at least in military frameworks it's referred as strategic intent. Do we all understand what our objective in a given situation is? Usually in sort of unmanageable crisis situations, maybe one term could be rather useful, and it is securing continuity, that this is what can be done and should be done. And hence, if that is so, the discussion between especially public sector and private sector could sometimes be sort of, especially in planning processes, to look at, okay, what is needed in order for us to this process to work? How do we secure the continuity? How do we make sure that leadership and communication can happen? And who are the best ones to support? And that may bring us further. But my question is actually, what do you think about this, especially in sort of reflecting to your own experiences that we just heard? Thank you. We want to be first out. Oh, sorry, English. We have said so much. No, it's okay. Okay, good reflection. Then I turn the floor to, nu pratar jag svenska igen här. Johan från Svenskt Näringsliv.
Du får gärna presentera er också. Ja, men stort tack, Johan Schäber, Svenskt Näringsliv. Jag har äran att tala lite grann om en timme ungefär. Stort tack för den här presentationen. Jag har en liten fråga. Ni är alla inne på vad som är erfarenheten från pandemin och vad vi gjorde då och lite grann vad vi behöver göra på sikt. Men om man ändå beaktar det faktumet att vi befinner oss på något sätt i en allvarlig situation här och nu. Marcus var inne på handling, struktur, organisation och handling. Och om man fokuserar på handlingsdelen där så vore det intressant att höra lite grann från er alla egentligen. Vad är nu det som är tidskritiskt? Om vi lämnar akademiseringen och tittar på konkreta åtgärder som jag tror vi alla jobbar med och försöker sikta in oss på. Från era perspektiv, vad är det vi bör göra nu? Det här är ett nytt normalläge, det vet vi alla om. Vi behöver leva med det här många gånger framöver. Men jag antar att det finns vissa frågor, vissa åtgärder som ni alla känner att det här kan inte vänta, det här måste vi göra nu. Tack. Vilken bra fråga. Jag tror att det är, vi går igenom hela panelen, eller hur? Jag tolkar dig som det. Ska vi börja med Carl längst bort? Ja, att frångå det här akademiska då, med tanke på att jag kommer från ett forskningsinstitut, då blir det kanske lite svårt. Men jag tror någonting som, och det har dykt upp här i diskussionerna, den här internationella dimensionen. När vi började återskapa totalförsvaret så började staten titta på det egna, det offentliga. Sen lite senare började man tala privat-offentlig samverkan, tittade på näringslivet. Nu har man väl pratat internationellt, men det gäller att det blir verkstad där. För det går ju in i allt annat och det måste vi fokusera mer på. Mycket bra. Lars? Nej, men jag har Försvarshögskolan en del studier också, men en del empirisk kunskap också. Nej, men jag tror egentligen så här, det viktigaste att göra nu. Jag tror egentligen det som hela det här handlar om idag. Liksom sätt igång. Börja göra, för att liksom allting finns där på plats egentligen. Många format finns redan. Ibland några sektorer kan sakna format, men nu finns det ett uppdrag ute och många har hittat sina liksom kontaktytor. Så för mig är det så att börja göra. Pragmatik pratar vi vår finska kollega om här. Det skulle jag vilja se mycket mer av. Och vi liksom, det finns inget att vänta på. Vi behöver inte vänta. Gå vidare, Sara. Ja, alltså jag är verkligen ingen expert på det här, men jag killgissar. Och det är väl, jag tycker att en erfarenhet från pandemin var ju att vi letade liksom lösningarna utanför landets gränser. Att istället titta på inhemsk produktion och när vi etablerade här med Camfil, att liksom en timme söder om Stockholm så hade vi liksom en fullskalig produktion av någonting som vi verkligen behövde, istället för att Scania skulle flyga hit från liksom andra sidan jordklotet. Det här med, och jag hade en naiv bild av att jag trodde på något vis att industrin i Sverige hade någon slags så hemligt uppdrag, att man kunde så tillverka handsprit på AstraZeneca i Södertälje, men det gjorde man inte. Så det här med att liksom ha inhemsk produktion tror jag någonting man kan börja stärka upp och titta på. Det hänger ihop med det som presenteras här med flexibel beredskap för att minska sårbarheten mot omvärlden. Martin? Får man vara lite fräck? Martin, vi känner dig några. Ja, varsågod. Mm. Nej, men jag tänker så här, med tanke på de som sitter i det här rummet just nu, vilka vi är, så borde ju ändå, vi kan inte peka på någon annan. Vi kan inte liksom peka någonstans här utanför, det borde finnas någon annan eller så, utan det är väl vi i det här rummet, allihopa gemensamt, som faktiskt kan göra någonting åt det här. Det skulle vara mitt förslag, att vi pekar på oss själva. Det är bra. Johan? Pekar på Martin. Nej. Men om jag fick drömma lite, då hade jag, här har vi ett konkret exempel på hur man kan leda, styra, göra den här inventeringen för att faktiskt sätta igång. Använd det här som Martin och Sara har gjort. Det är jäkligt konkret. Det går att applicera i alla beredskaps, liksom, både sektorer men också vad gäller lagring, omsättningslager, flexibel produktion och så vidare. Jag hade gärna velat se att man satt upp något sånt här för hela Sverige och faktiskt började sätta igång. Jag tycker Thomas Edison har ett ganska bra citat. Det är bättre att sätta igång lite halvdant än att tveka perfekt. Så, ja. Ingrid? Hur följer man upp på det, undrar jag? Jo, nej, du pratade och frågade om vad som är tidskritiskt. Och det som kommer till mig, det är just hur det vi har också är en färskvara. Inte bara den teknik som vi kommer med. Det är såklart att den gamla tekniken finns kvar, men det går i rasande fart. Jag tror du sa det lite tidigare, Johan. Både vad vi har för tekniskt kunnande och vad vi har för möjlighet och kapacitet och hur vi är riggade. Så en, vad man ska kalla en kontinuerlig dialog, och den måste starta nu. Ja, men tycker jag, jättebra. Då har vi tid för en fråga till.
från mitten här. Tack så mycket. Varsågod. Ja, Johan Knigge, Svenska Röda Korset. Stort tack för väldigt konkreta exempel. Jag tänker att det är väldigt lärorikt när det blir så konkret som ni har kunnat göra här. Kanske en fråga mest till Lars och Karl. Svenska Röda Korset, vi har ju omfattande verksamhet i Ukraina. Hade Ukrainska Röda Korset här så sent som förra veckan, 2 heldagar. Så vi försöker också dra våra lärdomar och slutsatser. Och några av de viktigaste som jag tycker är intimt förknippat med försörjningsberedskapen, och den sträcker sig ju tyvärr ju också bortom Ukraina. Vi har ju fler humanitära kriser än Ukraina. Det är kanske 2. Och den ena är, Charlotte MSB, du sa så bra i början, man måste känna sin partner. Och för oss är ju partnern människan som faktiskt ska ta emot. Hur väl vet vi i det systemet som vi bygger nu upp kring förmågan hos olika individer att ta emot? Vi tenderar att ibland fastna för mycket i teknik och att så att säga lösa den tekniska aspekten. Men hur duktiga är vi på behovsanalysen, olika människors förmåga att ta emot? Och den andra är kanske kopplat till, om vi har ena sidan människan som ska ta emot hjälpen. Och det andra är sista länken i försörjningsberedskapen. Alltså vem går den sista metern? Det blir väldigt ofta i extrema konflikter vi, men ofta civilsamhället i brett. Hur duktiga är vi på att tänka in det? Det är enklare i slutna miljöer, sjukhusen när det ska hela vägen fram. Då äger man så att säga kedjan hela vägen fram. Men i andra kontexter när det renade vattnet är där, hur säkerställer vi då att vi på ett ordnat sätt också ser till att människor kan ta till sig den hjälpen som då tillhandahålls? Så de två frågorna, är vi tillräckligt duktiga på att tänka in det i försörjningsberedskapen så som vi bygger upp det nu? Väldigt relevant och bra fråga från Röda Korset till Johan. Jag vill ta lite på den, Lars. Ja, alltså egentligen Johan så tycker jag att tack för en bra fråga. För den är ju så himla bra. Kraften i, du svarar ju nästan lite grann på frågan. Alltså kraften i frivilligheten till människorna där ute som egentligen finns i en liten by, i ett samhälle eller i en förort till Stockholm. Den kraften, jag har själv underskattat den som räddningsledare en gång i världen. Jag underskattade den delvis efter tsunamin. Det är en otrolig kraft. Och den måste vi ta hand om. Och den ser vi i Ukraina. Och du representerar ju liksom då alla de organisationer som vi borde och vi har börjat arbeta mycket, mycket mer med. Så att det är min svar på frågan. Alltså halva segern är vunnen om du får igång kraften i motståndsviljan. Det är också en fråga, kan jag säga, när vi höll på med cyberseminariet förra veckan så redovisar Volodymyr från Ukraina att ja, men här kom det på 2 dagar 450 frivilliga, sen så hade vi 600 frivilliga. Och då var det någon som sa, men hur visste ni vilka de var? Nej, det visste vi inte. Han förstod inte frågan. Han sa, det är ju krig. De kom ju hit och ville jobba. Någon mer som vill spinna på den frågan? Ja, men jag tänker just de här apparna som man har börjat använda i Ukraina till stor effekt. Så det visar verkligen en potential. Samtidigt, nu är inte jag jurist och det finns andra som är bättre på det. Men just det där, var går gränsen för vad en medborgare då kan bidra med? När blir då den här medborgaren potentiellt en legitim måltavla? Så det är också viktiga frågor att titta på i sammanhanget. Så. Nu så känner vi alla att det är dags för en paus. Och vi börjar med att tacka den här eminenta panelen. Tack så mycket. Precis, vi har många sån försvarsmakten som kommer hjälpa er att hålla tiden här. Men vi kollar på våra klockor. 15.00 är vi tillbaka och då fortsätter vi. Och då får vi besök av vår minister för civilberedskap. Varmt välkomna tillbaka. Det var fantastiskt att höra minglet, de diskussionerna från försiks utanför här. Det finns möjlighet att stanna kvar lite också efter seminariet, ska jag säga, för att knyta de där kontakterna. Ta Martin till ner på orden och göra verkstad. Det är vi som ska göra det. Sverige har ju aldrig haft en minister för civil beredskap sedan andra världskriget. Nu har vi det. Vi har 2 ministrar i försvarsdepartementet. En som jobbar med det civila, en som jobbar med det militära, så vi kan skapa den här totalförsvarseffekten som är så viktig. Det tror jag att det är många som tycker att det är ett väldigt bra sätt att organisera sig på. Så det är stort nöje att presentera vår minister för civilberedskap, Carl-Oskar Bohlin, som gjorde sin första utlandsresa till Hanaholmen, om jag inte minns fel, som ny minister och pratar just de här frågorna. Varmt välkommen, Carl-Oskar Bohlin. Tusen tack.
Kungliga högheter, ärade gäster. Låt mig börja med att säga att det är fantastiskt fint att se er församlade här idag under det som är temat för dagen. Bland annat näringslivets roll i totalförsvaret. Det visar att det finns ett momentum och en riktning. Och jag kan inte nog understryka hur viktigt det är att ta fasta på. Och jag fick några sådana här sammanfattande remarks av vad är slutsatsen, vad har varit slutsatsen hittills under dagen. Och det är att det finns en väldigt stor vilja till rörelse framåt i de här frågorna. Och det är så oerhört viktigt. Och om det är någonting ni ska ta med er härifrån, sitt inte och vänta på mandat. Ta det mandat ni har tills någon annan tar det ifrån er. Be hellre om ursäkt än om tillåtelse. Det är det långa talets korta mening. Och varför är det då det långa talets korta mening? Jo, därför att Sverige återupprepade ett lång rad sammanhang, bland annat i den första regeringsförklaringen från den här regeringen för ett år sedan. Sverige befinner sig i ett av sina sämsta säkerhetspolitiska lägen sedan andra världskrigets slut. Ni kommer kanske ihåg det här citatet från Hemingway-romanen. How did you go broke? Gradually, then suddenly. Och det där beskriver i korthet också den säkerhetspolitiska utvecklingen. Det vill säga att vi har under lång tid haft en säkerhetspolitisk utveckling till det sämre. Som accentuerades och accelererade i samband med den fullskaliga invasionen av Ukraina den 24 februari 2022. Det gör att vi just nu befinner oss i ett sammanhang där egentligen inga utfallsrum ska uteslutas. Vi vet inte var vår framtid tar oss. Och är det någonting som jag tycker man bör ta fasta på lite till mans, så är det vår oförmåga att se in i framtiden. Vi överskattar nästan alltid vår förmåga att göra bedömningar eller prognoser av vart tar utvecklingen vägen. Och just nu befinner vi oss i en sån terräng, i ett sånt bålverk av omständigheter att det kan ta vägen lite var som helst. Och därför är det så oerhört viktigt att vi inte sitter och väntar på det perfekta systemet. Vi har ett mycket stort återtagande att göra. Jag har sagt det här i en massa olika sammanhang, men ibland har ju vi svenskar självbilden av att vi är landet lagom. De facto är vi landet av extremer. Vi är landet där pendeln alltid svänger jättelångt åt båda hållen. Vi var under kalla kriget ett av de mest genommilitariserade länderna i världen. Det var en konsekvens av vår geografiska belägenhet, vår säkerhetspolitiska vägval att stå neutrala eller alliansfria. Det ställde krav på en dimensionering som var mycket, mycket omfattande. Och sen när pendeln svängde så la vi ner allt. Det här går igenom på område efter område. Migrationspolitik, utbildningspolitik, vi är ett land av extremer. Vi behöver börja förhålla oss till att vi är ett land av extremer. Det tjänar inte ett land väl att vara ett land av extremer när det kommer till säkerhetspolitisk dimensionering. Därför att den säkerhetspolitiska pendeln har visat sig slå snabbare än vår förmåga att komma tillbaka till det som borde vara vårt utgångsläge. Det har gått 7 eller 8 år sedan vi började prata om att återuppbygga det civila försvaret. Och vi har kommit en ganska lång bit på vägen, men det vi alla behöver vara klara över är att vi behöver ha kommit väsentligt mycket längre de kommande 7 eller 8 åren än vad vi hittills har gjort på den här framkörningssträckan. Och det är därför jag hela tiden återupprepar, vänta inte på mandat, agera och gräv där ni står. Det här är i allt väsentligt ett fordon som vi måste bygga samtidigt som vi ska ha nytta av det, samtidigt som vi ska använda det. Och det här ger naturligtvis en fond till var Sverige just nu befinner sig. De mest genomgripande förändringarna av svensk
försvarspolitik eller den största upprustningen av totalförsvaret sedan 50-talet. Och för det andra, den mycket stora säkerhetspolitiska omläggningen, den kanske största på 200 år, när Sverige snart förhoppningsvis blir medlemmar i NATO. Och för det tredje naturligtvis, vår omfattande solidaritet med Ukraina som inte bara för en kamp för sin egen överlevnad utan naturligtvis också för hela den regelbaserade världsordningen som just nu står och vacklar, står och wobblar. Ryssland försöker inte bara utplåna Ukraina. Ryssland försöker utplåna den regelbaserade världsordning som i allt väsentligt har gällt sedan det andra världskrigets slut. Och Sverige är en tydlig och stark partner till den europeiska, till den ukrainska saken. Jag pratar mycket om den dimensionerande hotbilden för det vi just nu ägnar oss åt. Den dimensionerande hotbilden är det väpnade angreppet. I den dimensionerande hotbilden så ingår också att kunna omhänderta sånt som ligger längre ner i hotskalan. Till exempel översvämningar. Till exempel naturkatastrofer. Till exempel stora bränder. Men det är väldigt svårt att göra tvärtom. Om det som är här nere, som under allt väsentligt har varit vår dimensionerande hotbild de kanske senaste 25-30 åren. Det är väldigt svårt för krisberedskapen att hantera krig. Det är lättare för det civila försvaret att hantera kriser. Och därför behöver det som, till exempel det som hände i Ukraina, också vara vårt perspektiv. Där vi ser hur civil infrastruktur, civil befolkning attackeras som primära måltavlor i ett konflikt, i ett krig och i en konflikt där motståndaren helt och hållet bortser från folkrättsliga principer. Och den stora skillnaden i den här dimensionerande hotbilden är naturligtvis att kunna hantera en antagonists vilja att skapa kaskadeffekter. Det vill säga att slå mot samhället där det får bredast möjliga effekt. Där det träffar så många hotvektorer som möjligt i ett och samma tillfälle. Och en sån tillkommande domän är ju naturligtvis cyberdomänen. Ett område som inte fanns förra gången vi hade ett civilt försvar. Men ett område som exponerar sårbarheten på bredden i vårt samhälle. Och det är bland annat därför nu som vi i regeringen arbetar både med spets och med bredd i de här frågorna. När vi omstöper det nationella cybersäkerhetscentret. När vi ger mer pengar till MSB för att hantera informationssäkerheten brett ut i hela samhället. Vi måste ha en högre lägsta nivå och vi måste ha en spetsigare spets i det här arbetet. Man skulle kunna hålla ett eget seminarium om lärdomar från Ukraina och jag är övertygad om att ni har fått höra en del om detta redan idag. Jag hade förmånen att tillsammans med försvarsminister Pål Jonsson göra en väldigt gripande och påtaglig resa i Ukraina och få se vad det vill säga att vara utsatt för totalt krig. Och bilden är bilden är väldigt dual. Det vill säga samtidigt som det finns saker som fungerar precis som vanligt. Så finns det kanske en annan verklighetsbild bara 5-10 kilometer därifrån. Där kriget är eller har varit väldigt påtagligt närvarande. Och en av de stora erfarenheterna handlar ju om att hela samhället måste kunna sluta upp och backa upp den del av samhället som just för tillfället angrips. Titta bara på hur Ukraina har hanterat sitt energisystem under den gångna vintern. Där ett mycket tydligt och utpekat mål för den ryska angreppsmakten var att försöka slå ut den ukrainska energiförsörjningen i syfte att knäcka den ukrainska ryggraden. Man lyckades inte.
Man lyckades inte därför att alla aktörer i det ukrainska samhället förstod vikten av att ha ett fungerande energisystem och kraftsamlade runt denna gigantiska uppgift. Men en annan sak som är en viktig lärdom tror jag, det är att mycket av det som har skett i Ukraina har kommit inte bara uppifrån och ner utan underifrån och upp. Det civila försvaret i Ukraina har i stora delar byggts underifrån och upp efter 2014 fram till idag. Och det är det här jag menar med att vänta inte på mandat. Låt uppfinningsrikedomen, låt kreativiteten komma underifrån. Det ukrainska civila försvaret hade inte varit vad det är om alla i Ukraina hade suttit med mössan i hand och väntat på att staten skulle komma och peka ut varenda liten detalj och säga nej, vänta lite, vi ska bara göra färdigt den här utredningen och få på plats de här bitarna från nationell nivå innan ni får börja göra någonting. Ukraina och Sverige har inte lyxen att vänta på den typen av angreppssätt. Och jag ska säga någonting också om skyddet mot cyberangrepp. Därför att det här är en viktig, tror jag, lärdom. Ibland så får man felaktigt bilden av att ja, men titta på Ukraina, titta på den fullskaliga invasionen i Ukraina. Den lär oss ju att det blev inte så farligt med cyberangrepp. Det är det kinetiska kriget som står i förgrunden. Och ja, det kinetiska kriget står i förgrunden därför att det är så oerhört påtagligt. Det är så fysiskt och handfast. Men anledningen till att det också står i förgrunden är för att Ryssland i allt väsentligt har misslyckats med en stor del av de försök att genomföra storskaliga cyberattacker som har vidtagits från starten av den fullskaliga invasionen fram till nu. På natten till den 24 februari 2022 så genomförde Ryssland ett försök till en massiv cyberattack för att slå ut sambanden mellan ukrainska myndigheter. Det här misslyckades man med. Därför att Ukraina själva och tillsammans med europeiska och västerländska partners hade gjort sin läxa. Så slutsatsen från Ukraina är inte att vi inte behöver ägna det här mer uppmärksamhet. Slutsatsen är att det här är i allt väsentligt fortsatt en del av den moderna krigföringen. Och den erfarenheten får vi liksom inte tappa bort när en massa andra saker ofta står i förgrunden för den dagliga rapporteringen från kriget i Ukraina. Det här vet ni ju redan eftersom ni är här. Näringslivet är en omistlig del av det svenska totalförsvaret. Och även om det här då har varit en av de vita fläckarna i Sverige allt sedan vi la ner K-företagssystemet, la ner en stor del av det civila försvaret, så är det ju fortfarande, eller i ännu högre grad på det sättet, att inte en enda uppgift, varaktigt eller uthålligt, i det svenska totalförsvaret kan lösas utan inblandning av det svenska näringslivet. Och det här ställer naturligtvis mycket stora anspråk på både näringslivet och på det offentliga, på staten. Vi har tillsatt ett näringslivsråd, och det näringslivsrådet är kanske i sig självt inte svaret på jättemånga frågor, men det är ett start för att påbörja ett informationsutbyte mellan stat och det samlade näringslivet på aggregerad nivå. Det som nu måste ta vid är ett strukturerat och planerat arbete för att komma ikapp med det som jag vet att ni redan har pratat om tidigare idag. En ny modell för svensk försörjningsberedskap. Och återigen, vänta inte på det perfekta systemet. Det pågår en lång rad mycket lovvärda initiativ. Jag tror att ni har pratat om flexibel beredskap och command center, det vill säga sådant som växte fram organiskt i utevaro av stadfästa lösningar på det här området. Det är mycket, mycket bra. Håll i detta. Parallellt med det så har vi nu tagit emot ett av tre stora betänkanden på försörjningsberedskapsområdet som föreslår hur man skulle kunna bygga upp en nationell funktion som kan göra nationella försörjningsanalyser
och skapa ett, så att säga, ett strukturerat ramverk för hur Sveriges försörjningsberedskap skulle kunna se ut. Det här är ett mycket väl genomarbetat betänkande som jag uppfattar också har stort stöd i det svenska näringslivet. Vi arbetar just nu med att bereda den här frågan i regeringskansliet, det vill säga vi har precis fått den här, det här betänkandet till oss. Det man kan säga är att tidslinjalen för att implementera det här systemet så omfattande som det föreslås är ett antal år. Det vi konstaterar är ju att vi behöver arbeta både med kort och lång horisont, just därför att vi inte vet hur lång tid vi har. Och därför så arbetar vi just nu med att ge MSB ett uppdrag som vi, det kanske till och med blir två uppdrag, vi får se, som vi kommer återkomma till i närtid, där vi tillsätter också ett snabbspår för att se vad kan vi omhänderta här och nu. Slutsatser bland annat från den här utredningen, sånt som MSB redan ägnar sig åt som behöver förstärkas och styra sin riktning för att så snabbt som möjligt kunna få på plats mer av strukturer för en samlad svensk försörjningsberedskap. Jag ser att jag snart gör våld på min tid, så jag ska försöka knyta ihop den här säcken. Vi kanske får återkomma till en del av detta i den vidare paneldiskussionen. Det man kan konstatera är att det blir väldigt svårt för Försvarsmakten att uthålligt lösa sina uppgifter om inte också det civila försvaret klarar av att både upprätthålla grundläggande motståndskraft i samhället och i de system som är absolut nödvändiga för att det svenska samhället ska fungera. Samtidigt som, och det här är oerhört viktigt, det civila försvaret måste klara av att kanalisera stöd till Försvarsmakten. Det som på byråkratsvenska brukar kallas för det civila försvarets delmål 4. Det vill säga, vi, hela det svenska samhället, behöver övergå till att stötta Försvarsmakten i dess förmåga att lösa sina uppgifter. Och den uppgiften, den är större 2023 än vad den var någon gång under det kalla kriget. Därför att då hade vi en krigsorganisation som kanske åtminstone på pappret vid något tillfälle uppgick till 700-800 000 personer. Den svenska försvarsmaktens krigsorganisation idag är väsentligt mindre, vilket innebär att det finns väsentligt fler uppgifter som ankommer på civila aktörer att lösa för att Försvarsmakten ska kunna lösa sin uppgift. Och för att avsluta, on a high note, det här gäller fortsatt. Det här är vår gemensamma uppgift. Så tack. Stort tack, Carl-Oskar Bolin, för de orden. Och nu så vill jag kalla upp en bred och kunskapsrik panel bestående av Johan från Svenskt Näringsliv. Välkommen upp på scenen. Johan Sjöberg. Charlotte Petri Konitska, generaldirektör för MSB. Välkommen. Den är ett känt namn, Mikael Granholm, Försvarsmakten, generaldirektör. Har vi två nya tillskott också. Väldigt glad att Susanne Gideonsson, ordförande för LO, kan vara med. Varmt välkommen. Och sist men inte minst, Helene Pettersson, socialdemokrat och riksdagsledamot ledamot i försvarsutskottet, ska jag säga. Välkommen. Och att det är skarpt läge innebär också att minister Bolin tyvärr måste avvika 15.40 för att delta i nationella säkerhetsrådet. Så är det, en ny gammal företeelse. Men jag tänkte så här, att jag låter några av dem som inte har varit med hittills få komma in, medan ni funderar på lite frågor till den här eminenta panelen. Jag vill faktiskt börja med Johan Sjöberg. Vad tänker du när du har varit med under dagen? Vad är det du skulle vilja stryka under? Kanske har du någon fråga till minister Bolin? Varsågod. Men stort tack, Erskogna Högerheter, ärade gäster. Kul att vara här. Otroligt viktigt att vi har den här konferensen. Viktigaste medskicket är väl att den här konferensen också leder till att vi tar med oss och konkreta exemplen och gör någonting av det. Men det tror jag vi kan hjälpas åt med att åstadkomma. Nej, men
Det är lite svårt kanske att recensera vad alla har sagt, men jag tycker att det finns vissa grundfrågor som fortsatt man behöver jobba vidare med. Nummer ett så handlar det om att det fortfarande finns en, Karl-Oskar och många andra jobbar vi väldigt nära med och alla är helt medvetna om näringslivets roll. Men det är fortfarande så att jag får kommentarer i olika sammanhang att just det näringslivet, ja, men det är viktigt att se hur ni kan bidra till totalförsvaret. Vi ska nu inkludera näringslivet i totalförsvaret. Och det bara där visar att man inte förstått vad totalförsvaret är. Du säger att näringslivet är totalförsvaret, det är grundplattan. Så att jag tror att vi måste jobba med det här mindsetet, förståelsen för kulturen, vad totalförsvar är och vad man behöver göra åt det. En annan sån fråga som jag också tror är helt central, det är ju det som många har varit inne på, det vill säga hotbilden. Vi är nu i en situation då det är på riktigt. Vi har en säkerhetspolitisk situation vi inte upplevt. Vi har en terrorhotsnivå vi inte upplevt tidigare. Vi har en organiserad brottslighet i Sverige som vi inte har pratat om så mycket här och nu. Det är inte riktigt fokus, men som drabbar företagen väldigt mycket också. Nu är ju den största negativa konsekvensen av organiserad brottslighet i alla dessa fruktansvärda attacker som då också har dödat oskyldiga. Men man får inte glömma bort att kostnaderna för företagen som en konsekvens av brottslighet uppgår till ungefär 100 miljarder per år. Och det som är oroväckande nu när vi har utmaningar med både den inre säkerheten och den yttre säkerheten, så måste vi bara förstå att det här har tyvärr en ömsidig påverkan till viss del. Det utnyttjas, vet vi också, av antagonistiska aktörer, att man utnyttjar den situation vi har i Sverige och så vidare. Men det innebär också, och det är väl något som är väldigt oroväckande, att förtroendet hos många svenskar och många företag för samhällets förmåga att hantera den situationen vi står inför har gått ner. Tyvärr visar våra undersökningar också på att man inte anmäler brott och man drar sig för kontakt med myndigheter och så vidare. Så där tror jag att vi måste jobba mycket mer på att få upp den nivån och få upp den kunskapen. Jag håller helt och hållet med om att vi kan mycket mer redan idag. Det som bland annat då Johan och andra talade om när det gäller då de här olika hubbarna och så vidare. Det är någonting som man rimligen borde kunna applicera och etablera redan på stört. Jag ser inte att man inte kan göra det. Och jag tror överhuvudtaget att robustheten i samhället hos företagen kan höjas här och nu. Och vi kan göra mycket mer. Vi kan ta in då den här typen av aspekter i vår kontinuitetsplanering. Vi kan börja beredskapsplanera. Alla företag borde ställa sig frågan idag. Vad händer om vi hamnar i krig? Vad gör vi då? Fortsätter vi vår verksamhet? En del kommer säga att de gör det. En del kommer säga att vi kommer nog ha svårigheter med att få våra försörjningar och så vidare. Det kommer variera beroende på vad man har bedrivit för verksamhet. Men mycket kan göras. Men samtidigt tror jag också att vi kan än mer fördjupa då relationen mellan myndigheter och näringsliv också. Med att identifiera att den här absoluta, som Karl-Oskar är inne på, minsta nivån, den dimensionerande nivån och det som samhället måste ha av försörjning vid höjd beredskap och krig. Den delen kan vi nog gemensamt öka förståelsen kring. För den skiljer sig lite grann åt den här allmänna upprustningen, robustheten och så vidare. Så det som Marcus Wallenberg var inne på tidigare, just det här behovet av strukturen och tydligheten också, inriktningen, den behöver vi nog fortfarande ha även om vi tar stora steg framåt. Stort tack Johan. Jag skulle vända mig till Susanne Gideonsson. Du har ju suttit med på hela seminariet idag också och lyssnat. Och jag hör vad arbetsgivarsidan säger. Vad är din syn på det som har talats om idag? Jag skulle vilja börja i en annan ände. Vi kan väl säga att vi är oerhört överens mellan Svenskt Näringsliv och LO i de här frågorna. Men vi har hört många som Marx började med att säga att ja, det är viktigt med samhällets robusthet. Någon var inne på vardagsberedskap. Andra säger gräv där du står. Vi pratar om civil motståndskraft och allt sånt här. Och då ska jag vilja ta ett exempel från pandemin. Ser jag på LO och LO-förbundens medlemmar så var det mer än 9 av 10 som inte kunde jobba hemifrån under pandemin. Som behövdes ut i samhället. Som behövde ta hand om andras barn, som behövde ta hand om äldre som behövde vård, som behövde se till att bussarna och kollektivtrafiken gick, ja, som hela tiden såg till att samhället fungerade och rullade. Ser vi då på effekterna av pandemin så kan vi också tydligt se, vi har undersökt i efterhand, att ja, självklart så många i vård och omsorg blev smittade. Men även många andra grupper. Men det var vi också tydligt har sett att det är att där man hade en delaktighet på arbetsplatsen i vilka åtgärder man skulle vidta och så vidare. Där hade man en mindre smittbildning. Man hade en annan beredskap.
Och med det så ska jag vilja bara säga, ja, trygga människor vågar. För LOs del så innebar att när Rysslands krig i Ukraina drog igång så sa vi så här, ja men vad behöver vi göra först? Jo, våra medlemmar behöver känna en trygghet att veta att ja, men barnen klarar sig, att vi klarar oss hemma och så vidare. Så att det första vi gjorde det var att ta fram en folklåda, en helt enkelt en beredskapslåda för en tusenlapp. Vi har alltså verkligen, verkligen förhandlat och vi ska inte säga att våra leverantörer är så lyckliga på oss därför att så. Men för att alla människor ändå ska känna att ja, men vi har det allra, allra nödvändigaste hemma. När det gäller trangiga kök, när det gäller de här bitarna. För att det ser inte ut som för 30 år sedan. Människor har inte sådana hemma där man bor. Så att det var ena ledet i det här att ja, känna sig trygga i att ja, men vi klarar oss. I nästa led utifrån det här att fråga om, inte om lov utan gör. Vi har förtroendevalda i våra organisationer runt om i hela Sverige. Som i de allra, allra flesta fall har oerhört bra samverkan med det företag där man finns. Eller i den del av offentliga sektorn där man finns. Och vad vi säger där, det är vi ganska handfasta. Vi säger gör. Inventera, vad gör vi här? Kan det här på något sätt kännas samhällsviktigt? Är det det? Tillverkar man leksaker eller gräddkola så kanske inte är det som är absolut viktigast i händelse av kris eller krig. Är det någonting annat vi kan göra då? Inventera, vilka kompetenser har vi? För att även om du har en hel personalstyrka som gör saker och ting, så många gånger så kan de så mycket, mycket mer än vad man just gör i det dagliga arbetet. Involvera personalen i de här samtalen på varje arbetsplats, om inte annat för att öka beredskapen. Kommer man fram till att jajamensan, vi är inte samhällsviktiga, men vi skulle kunna göra det här istället. Identifiera de nyckelpersoner ni har. Vilka behöver vi ha kvar? Vilka kan vi släppa iväg till andra verksamheter som faktiskt behöver personal? Och fortfarande involvera personalstyrkan så att man har den tryggheten och den beredskapen. Gå igenom, men hur ska vi nå vår personal när alla digitala system ligger nere? Hur ska personalen ta sig till arbetsplatsen? De här självklara bitarna. Ser vi på kriget i Ukraina så har vi rapporter både nästan dagligen om ja, men man sprang ner i skyddsrummen. Ser vi på Nya Karolinska, finns inget skyddsrum. Ser vi på Northvolt, 500 000 kvadratmeter, 2 500 anställda ska de ha, finns inget skyddsrum. Alltså, hur ska vi hantera de här grejerna i vardagen? Det tycker jag är oerhört viktigt. Att man diskuterar det på varje enskild arbetsplats. För mycket av det vi talar om här, det är system. Men det gör inte att den civila motståndskraften alltid ökar. Utan den civila motståndskraften ökar genom att känna, ja men hur kan jag bidra? Vad kan jag göra i min vardag för att saker och ting faktiskt ska funka? Även i händelse av kris eller krig. Så att för oss så är det det allra, allra viktigaste. Alltså, se till att människor känner sig involverade, känner sig delaktiga och känner att jo, även jag har en betydelse i händelse av krig eller kris. Vi kan inte alla fly till Norge. Tack! Där kom det. Jag tänker släppa in Helena Pettersson, ledamot försvarsutskottet, innan öppna upp en fråga kanske till Carl-Oskar Bolin innan han avviker. Helena Pettersson, hur går snacket till försvarsutskottet och vad tycker du? Tack och Eders kungliga högheter. Hörs jag? Ja. Hur snacket går i försvarsutskottet? Jag ska säga att vi är ganska överens om målet politiskt. Vi vill ha ett robust samhälle. Vi vill ha ett starkt totalförsvar. Inget annat är ju liksom tänkbart idag. Men vi har lite olika sätt att nå dit. Så ska det ju ändå vara. Men jag sitter, det är väldigt sällan jag blir helt ställd och svarslös. Men jag fick en fråga i pausen. Har du lärt dig något nytt idag? Och så tänkte jag att ja, alltså, det är inte jättemycket nytt. Vi har lyssnat på varandra, flera av oss tidigare. Vi känner igen beskrivningarna, problemen. Och det är det som kanske är problemet. Nu måste någonting ske utifrån detta. Och det är en stor apparat. Ibland pratar vi om näringslivet som någon slags homogen massa. Det är det ju inte. Det är inte en kropp. Det är liksom allt ifrån den privata hemtjänstutföraren i en liten kommun i Västerbotten till Saab. Men i händelse av kris eller krig
så är de lika viktiga för den liksom enskilde personen som de har att hantera. Och det får vi inte tappa bort. Men det gör ju också att det blir väldigt mycket svårare att säga det här blir näringslivets roll. Det här är offentlighetens, det här är civilsamhällets roll. Vilket också är någonting som vi måste lyfta in i de här diskussionerna på ett betydligt tydligare sätt än vi gör. För civilsamhället är så mycket mer än försvarets frivilliga organisationer. Det finns ju liksom en hel palett som ställer upp vid kris, vilket vi kan se faktiskt varje vecka när det händer saker runt om i landet. De måste ju lyftas nu, inte avvecklas, vilket tyvärr är lite av vad vi ser politiskt. Men det är inte därför jag är här. Men en annan sak som ligger i bakhuvudet på mig när jag lyssnar, det är vilken enorm uppgift det är. Kom en undersökning, jag tror att det var i våras, från Demoskop, där man hade undersökt företagare, syn på totalförsvar, beredskap. Det visade sig att 10% av de företagarna hade koll på hur de ska agera vid en påfrestning av samhället. 10%. 70% ville lära sig mer. Man kunde ju önska att det hade varit 100 med tanke på grundsiffran. Men ändå 70% vill lära sig mer. 77% säger att det är väldigt otydligt rollen mellan regering och myndigheter. Man vet inte var man ska vända sig för att få svar. Och här tänker jag att med det som grund till de diskussioner vi har haft idag så är det en gigantisk uppgift att samordna, utveckla, utvärdera hur näringslivets roll inom totalförsvaret är och ska se ut. Så jag tänker så här lite vänskapligt bara föreslå utifrån den utredningen som har kommit. Jag vill inte trampa på några tår alls, varken MSB eller ministern. Men i all vänskaplig mening, det kanske ändå är så att vi behöver en helt egen myndighet som hanterar näringsliv och försörjningsberedskap. Tack! Tack så mycket för det. Karl-Oskar, du var snabb där. Du har antecknat mycket. Jag lämnar ordet till dig. Och så tänker ni kanske på en fråga till Karl-Oskar innan han avviker. Så varsågod, Karl-Oskar. Nej, men nu ska man ju passa sig här då. När man är statsråd får man inte föregripa beredningsarbetet, som det så vackert heter. Det ska ju ske i sedvanlig ordning när det kommer till just det här utredningsbetänkandet då. Men om man ska tillåta sig själv att tänka fritt, så är ju inte sällan den svenska erfarenheten av att skapa en ny myndighet att man tappar 3-4 år i momentum, därför att det är en så stor apparat att bygga upp någonting nytt. Vi är glada över att vi är igenom omorganisationen av polisen, men det var ganska många år där den omorganisationen gav negativ påverkan i den faktiskt polisiära befogenheten. Så jag tror att den frågan vi behöver ställa oss i det här beredningsarbetet är: har vi någonting som redan fungerar, då är det nog dumt att uppfinna ett hjul på nytt. Och jag tycker att den här utredningen, man ägnar ju typ 150 sidor åt den, av att resonera med för- och nackdelar med att lägga det på MSB, lägga det på någon annan myndighet, göra en helt egen myndighet. Och vi ska naturligtvis så att säga borra djupt i det och försöka komma fram till det som är den bästa trade-offen. Därför att det viktigaste här och nu är ju att få förmåga så snabbt som det bara är möjligt. Och i den delen tror jag inte att man ska ha förutfattade meningar eller heliga kor, utan bara se att det vad ger bäst utfall på kortast möjliga sikt. Sen skulle jag bara vilja passa på att ta fasta på det som Susanna säger, därför att jag tror att hon är på någonting väldigt viktigt, alltså på temat att gräva där man står. Övning kan ju inte nog betonas. Ni har säkert pratat om det idag också, men det är ju kanske det bästa sättet att få klart för sig var har vi våra blinda fläckar. Vad sitter inte i vårt muskelminne? Det var någon som träffande sa vid något tillfälle: you don't rise to the occasion, you sink to the level of your training. Och det tror jag är liksom sant när det blir skarpt. Då behöver man ha allt i muskelminnet som man behöver ha nära greppbart. Och det är någonting som inte kostar särskilt mycket och som alla kan ägna sig åt. Öva med era respektive med- och motparter i totalförsvarssystemet för att få klarlagt var finns det brister och var finns det så att säga möjliga vägar att komma framåt utan att behöva uppfinna ett nytt system. Det tycker jag var väldigt bra. Är någon fråga till ministern innan nästa punkt på agendan blir säkerhetspolitiska rådet? Där har vi, varsågod. Tack så mycket. Mikael Johansson, vd för Saab.
definitivt intresserad av totalförsvar och alla möjliga sorters försvar förstås. Min fråga är egentligen kopplad till behovsbilden. Hur snabbt kan vi i olika sektorer komma till en tydlig bild av vad som förväntas av de olika industriella aktörerna? Därför att jag tror faktiskt att det är en skillnad på att vara i krig där man har 400-600 frivilliga som kommer och vill bidra till att skapa en bättre situation än att vara ett land där det faktiskt inte riktigt är på riktigt än, känner jag. Och då behöver faktiskt det bli en målbild som blir tydlig för respektive segment eller bransch eller industriella aktörer, så är vi beredda att agera. Hur snabbt kan vi komma dit och hur? Utan att då gå saker och ting för mycket i förväg här, så är ju det snabbspår som regeringen arbetar med just nu är ju att titta på frågan om kan vi komma fram med försörjningsberedskapsanalyser snabbare i någon specifik sektor. Och vi får se vad svaret på den frågan blir. Min förhoppning är att vi ska kunna komma åt det hållet. I utevaro av detta så tror jag att det är väldigt viktigt att företag som är försvarsviktiga, företag som är samhällsviktiga, har en transparent dialog med regeringen och med berörda myndigheter om hur ser våra grundförutsättningar ut. Och en sån inventering, och det här ligger ju på min kollega Pauls bord, men frågan om artilleriproduktion i Europa till exempel, där Europa nästan har funnit sig själv tagna på sängen och insett att vi behöver rampa upp det här så snart som det bara går. Vi behöver gemensamt få en bild av hur ser våra förutsättningar ut. Det arbetet har gjorts väldigt snabbt på europeisk nivå, där Sverige naturligtvis ingår som en mycket substantiell och viktig spelare. Men du har naturligtvis rätt i att vi behöver göra det också för vårt eget vidkommande så snart som möjligt i nära dialog med berörda företag. Något påhopp från generaldirektören för Försvarsmakten på det? Jag uppfattar ju Mikael Johanssons fråga som bredare i hela totalförsvaret. När det gäller just Försvarsmaktens behov så skulle jag vilja påstå att där finns det ju en rätt god kännedom mellan de olika aktörerna på området. Charlotte? Ja, men jag tror att det är väldigt viktigt att så här nu har ju ministern sagt att vi inte kan föregå, men vi har också sagt ta mandat. Så nu har jag modet och så är det. Jag kan inte föregå. Nej, precis. Eller hur? Och så, och då känner det plötsligt ett utrymme. Nej, men så. Nej, men om, skämt åsido, det är oerhört viktigt att höra den signalen, därför att utredningen som vi refererar till säger att ungefär 2 år från startdatum till att man har en försörjningsanalys som kan sättas i verket. Vad vi skulle vilja göra på MSB, det är att börja med ett flöde liksom ganska snart, för att vi vill också väldigt snabbt hamna i det här tvärsektoriella, det vill säga att vi inte tänker sektor så, utan vi tänker ett flöde. Och då måste vi hitta metodik, alltså det är massa saker, så vi kan börja. Och finns det då en metodik snabbare, då kan vi ju liksom ta den och se hur funkar den på andra. Så vi hoppas ju kunna få ett uppdrag, och vi väntar inte på det, även om det skulle starta en annan myndighet. Nu är lite så här. Så. För att det, vi tror att det är så det ska gå till. Och jag kommer återkomma till det i närtid. Mm. Då säger vi så här, då tackar vi Carl-Oskar Bolin med en applåd och de andra står klart. Så. Ja, tack så mycket. Det här hettade till på och blev spännande. Det är bra. Är det någon annan som har någon fråga? Jag tror att det räcktes upp med handen lite nyss. Gunvor Kronman är faktiskt den riktiga initiativtagaren till Hanaholmen-initiativet, vd på Hanaholmen i Finland. Varsågod. Tack. Egentligen skulle jag vilja ställa frågan till ministern, men han kanske inte kunde svara på den. Så det är bra att ha den här panelen. Det har ju flera gånger nu hänvisats till ett kommandocenter och ett lyckat exempel som vi hörde här på sjukhusnivå. Men om ni skulle få tänka fritt, hur skulle den här nationella kommandocentralen se ut i Sverige? Var skulle den ligga och vilka parter skulle ingå i den? Vill kanske Charlotte? Ja, men alltså, jag tycker ju nästan att så här, nu är vi där på snabbspår igen. Därför att det vi tror att vi kommer att få titta på är just det som våra kollegor här har sagt, att det finns en modell
Det som saknas är liksom det nationella ramverket. Och då behöver inte modellen vara mer komplicerad, men den behöver vara nationell och känd. Och vi behöver förstå att det är olika typer av varor och tjänster som ska kunna ställas om. Och då blir ju den här command center blir ju också lite beroende av verkligheten sen. Vad är det för situationer som ett command center ska verka i? Men vi tror faktiskt att det är en lågt hängande frukt att ta den nationellt. Om det då blir en del utav det som skulle vara MSBs uppgift som kontaktpunkt, eller om det blir en fristående del som är nationell och alla känner, så att säga, det tycker jag man kan vara rätt öppen för. Men det ska ändå vara liksom, och jag, så här, näringslivet, det heterogena näringslivet, säger väldigt ofta till oss myndigheter att det som hindrar är att vi inte hittar in. Liksom. Ni vågar inte ge tydlighet i, där är min ingång. Jag tror att det är, liksom, det är det viktigaste. Att det här command center får en tydlighet. Är det del av en större kontaktpunkt eller fristående? Det är mindre viktigt. Johan? Nej, men jag håller med Charlotte. Jag tror, alltså, utredningen nu som ska tänka som har lagts är väldigt tydlig med behovet av en försörjningsberedskapsråd också. Och det är väl klart att det viktiga här, det är ju kanske inte att diskutera huruvida vi ska ha en ny sektion eller ny center och så vidare, utan det är att få ihop arbetet så att vi faktiskt kan ha gemensam målsättning vad det som ska uppnås och att det kommuniceras så vi liksom vet vad det handlar om. Och då är det egentligen att få igång de här försörjningsanalyserna blir ju A och O. Det vill säga, och där tror jag, är det någonting som jag kan vara orolig över, är väl lite grann hur ska vi se till så att det här kompetensförsörjs på rätt sätt. Det här kommer att vara extremt komplexa frågor. Vi har redan kompetensbrister inom ett antal områden. Och det här är någonting som kommer att ta många år att bygga upp. Och där har vi ju pratat lite grann löst nu, och då får vi återkomma till remissvar och så vidare. Men någonstans så tror jag vi måste tänka om och tänka nytt. Där näringslivet, företag eller organisationer och vad det är, faktiskt på ett helt annat sätt och kan jacka in i det arbete som myndigheterna gör. För att det kommer inte finnas en möjlighet för alla våra myndigheter att rekrytera den kompetens som behövs. Utan här måste vi tänka om och tänka nytt. Om det blir någon typ av fusion center tankar eller om det blir någon växeltjänstgöringssystem. Och det här omgör att en massa legala utmaningar. Absolut, men jag tror att vi måste komma därhen. Och då blir liksom frågan hur det är så att center inte blir en sekundär fråga. Men vi måste börja med arbetet först. Får jag haka på det bara? Det finns ju, vi tittar ju gärna på Finland. Och då finns det ju Försörjningsberedskapscentralen eller National Emergency Supply Agency, NESA. Och deras mission statement börjar med vem? Alltså börjar med with private sector. Lösa uppgiften. Det är inte alltid man börjar i den änden. Man börjar ofta i vad och sen i vem. Men det var uppenbart så viktigt för NESA att börja med att det här måste liksom näringslivet vara med från början och vi andra måste fatta det. Och det menar jag då är någonting som det ska vi lära oss av. Vi ska liksom inte ta några steg först och sen bjuda in, utan vi ska göra det ihop. Mycket bra. Susanna först och sen Mikael. Mycket kort, nu var Johan inne på det, men just när det gäller kompetensförsörjning, att i Sverige har vi upphandlat ganska många tjänster nu en rad av år, så att vi har inte inhemsk kompetens. Och det ser vi ju bland många av våra yrken. Vi kan se nättekniker, elektriker, byggnadsarbetare, brobyggare och så vidare. Och ser man då just utifrån vad som händer i Ukraina, så ja, de behövs, och de behövs varje dag. Om inte annat för att hålla upp moralen i samhället, att det som raseras, det ser vi till att bygga upp igen. Och här måste vi också ta ett gemensamt ansvar och se hur ska vi klara av den här biten? Bara för att få allting att fungera. Hur ska vi klara av kompetensförsörjningsbiten varje dag? Och just när det gäller nättekniker, alltså när det gäller elförsörjning, så sa det, ja, det är nästan så att varje län skulle behöva ha en egen utbildning i nätteknik, bara för att de ska finnas när de behövs, där de behövs. Jättespännande. Mikael? Jag tänkte bara tillföra det apropå just det där att inte vänta på det perfekta systemet eller så. Ett command center som hanterar en akut bristsituation på ett effektivt sätt är ju ett perspektiv. Det andra är ju om var och en av aktörerna i det civila försvaret just lyser igenom sin verksamhet och identifierar vilka varor och tjänster kommer vi vara beroende av och hur ska vi säkra upp dem genom egna avtal.
då ökar vi ju robustheten rätt mycket genom att var och en tar sitt ansvar. Målet måste ju rimligtvis vara att det ska vara så få akut uppkomna bristsituationer som möjligt när det väl är dags. Lena? Bara väldigt kort, att vi har bråttom, för det har vi på alla plan, liksom, får ju ändå inte göra att vi gör ett havsverk, för vi är ju rätt duktiga på att göra två saker samtidigt när vi behöver. Så att lösa situationerna när de uppkommer, men ändå inte vara rädd för den typen av system som tar några år, måste jag ändå som politiker få säga. För att de blir robusta och hållbara på sikt. De måste byggas samtidigt som vi löser den situationen vi befinner oss i nu, och det kan jag inte stryka under nog. Jag måste bara lägga till att i Ukraina så klubbades ju den nya nationella säkerhetsstrategin igenom 1 januari 2022. Ja. Det ger lite perspektiv. Och i Ukraina använder man ju också reparation som deterrence. Ja. Man reparerar så snabbt att ryssarna slutar bomba järnvägen. Mm. Det är någonting att ta till oss också. Men nu har vi en fråga från Mönlycke. Varsågod. Hej, Stadgryst heter jag. Jag är vd på Mönlycke. Så jag tänkte jag skulle, förutom frågan jag tänkte ställa, så bidrar också lite med skånsk dialekt idag. Jag har inte hört så mycket av det. Men jag tänkte också, om man tittar från vår sida, och vi pratar väldigt mycket om att vi ska etablera fabriker i Sverige. Jag skulle säga att det hjälper inte hur mycket fabriker vi än lägger i Sverige, för att vi är ju beroende av globala försörjningskedjor. Och vi har haft två nyliga kriser, om man tar Ukraina och kriget, och sen tar man då pandemin där. Under pandemin kollapsar ju lite grann försörjningskedjorna. Vi har ju byggt upp ett globalt nätverk av leverantörer, men vi hamnar i en situation där 2020, mars, april, maj, där vi inte kunde leverera på grund av att gränser började stängas ner. Varje land såg sig till sitt, och det var till och med inom EU, så det var liksom problem i närområdet. Och jag tror en viktig bit för myndigheter är också att bygga upp de här nätverken så den väl smäller, så att man liksom hittar samarbeten och håller flödena igång. För det blir ju sällan en lokal kris, utan den är till och med utanför Skåne ibland nere i Europa. Så jag tror det är en viktig inspel. Jag tycker det har ju fungerat bättre nu i Ryssland och Ukraina-kriget, där vi samarbetar på ett annat sätt, i alla fall i Europa. Sen är det kanske andra som har andra syn. Så jag tror det är väldigt viktigt att man tar med sig det, att vi kan inte bygga fabriker i en sån här kris, utan vi är ju beroende av många länders underleverantörer för att få komponenter. Och det måste vi ta hänsyn till. Och det är nog viktigt att man då samarbetar till och med utanför Sveriges gränser. Jag har saknat lite den dimensionen idag, att väldigt mycket Sverige. Det är min fråga och kommentar. Johan? Snabb påhak, absolut. Du har ju helt rätt. Det är en del i det här Birgitta Brins utredning också, där vi tar upp just frågan om värnandet av internationell handel. Det glöms bort ibland. Jag tror att ibland så stirrar vi oss lite blinda på att vi hade ett system en gång i tiden. Och det kan vi bara lalla in igen, och sen så blir det lite raljant. Men jag tror att det är absolut så. Och vad vi får fram också med en fas, och jag vet, som vi har total samsyn mellan myndigheten och näringslivsorganisationerna, det är just det behovet. Att vi måste, om vi inte värnar internationell handel, så har vi inte totalförsvar. Utan det är grundplattan i det hela också. Så att vi måste få till det, och det måste ju vägas in. Det kan ju vara så att ett visst avtal för ett visst företag med ett annat land långt utanför Europa kan vara viktigare för vårt totalförsvar än kanske då en de facto förmåga i Sverige. Så det där är extremt viktigt. Och därför är det här en fråga som också nu återgår i andra utredningar att diskutera. Hur ska vi då kunna tillse att vi kan beredskapsplanera för det också? Någon annan som vill haka på den frågan? Pratar så mycket. Ja, jag tror kanske vi har en fråga till här framme. Tack så mycket, Robert Andrén, Energimyndigheten. Jag kanske borde börja avsluta frågestunden, vem vet. Jag skulle vilja trycka på två saker som är väldigt viktiga. Vid sidan av att hålla med fullt ut Mölnlycke, kollegan här, tänkte jag säga, i hur viktigt det är att tänka mer än bara Sverige, fast vi måste ju bli mer robusta. Det är ju inget tal om den saken. Men det ena är, ibland när vi pratar om att vara snabba och gräva där vi står, så får vi inte glömma bort att vi har lagstiftning. Och som jag representerar offentligen nu som myndighetschef, jag kan inte göra vad som helst. Jag blir jätteglad av statsrådets uppmaning, men jag vet också att det finns en gräns till hur innovativ man kan vara. Och det har vi sett till exempel vid branden i Västmanland, att där var myndigheterna väldigt på. Man hjälpte så åt, och efteråt fick man väldigt mycket stryk på tassen för att man hade brutit mot ett antal lagar. Det är arbetsmiljö, det är arbetsgivare, det är arbetsrätt, det är skattetekniska saker och så vidare. Så att vi behöver också
snabbt nu se över lagstiftningen så att det offentliga kan vara lite snabbare på bollen. Jag tror det är en viktig del. Vi kan inte vara lika flexibla och snabba i alla lägen som det privata sannolikt. Och sen vill jag ändå säga att det finns en komponent vi inte får glömma bort, och det är det politiska segmentet både nationellt och lokalt. Och på mitt område, energi, ni känner kanske till, det har varit lite i ropet det senaste året. Så ser vi ju vad det kan innebära när politiken väldigt snabbt skiftar. Att vi har en överenskommelse, sen försvinner den och så bygger man. Det här skapar en viss typ av instabilitet i systemet. Så att, och det påverkar också oss myndigheter i vilka uppdrag vi får. Och jag får väldigt mycket uppdrag och mer resurser. Jag sitter i en fin sits, men jag har kollegor jag måste samarbeta med i det här arbetet som får mindre resurser i kommande budget. Och det här påverkar. Så att politikens roll i det här ska vi inte underskatta när vi pratar om myndigheter och det privata. Det var mer ett inlägg det här, men lite reflektioner på det. Jag har ju två kollegor där som är extremt kloka och sitter också i den här sitsen. Jag kanske kan börja med Helene. Är det någonting du skulle vilja svara på? Strappa upp studs. Nej, det är ju bara att konstatera att du har helt rätt. Det har ju en förmåga att förändras väldigt mycket när det växlar politiska majoriteter, oavsett det är lokalt eller nationellt. Och det, i den här typen av frågor som vi håller på med, så behöver vi kanske ha pratat med varandra lite grundligare, skrivit lite bättre avtal, framförallt på lokal nivå, tänker jag. Skrivit överenskommelser som håller över tid, kanske till och med prata med oppositionen lokalt så att alla är med på banan och att det inte hänger på ett par mandat i ett litet kommunfullmäktige någonstans. Ett helt nytt sätt att tänka, och ett nytt sätt att tänka som, för att koppla tillbaka lite till det jag sa tidigare, om vi inte har, för vi är ganska naiva i Sverige, och det är för att vi inte har muskelminnet som någon pratade om tidigare. Vi har inte varit aktivt i krig sedan 1800-tal tidigt hemma hos mig. Och det kommer inte vi ihåg. Så vi är väldigt längre ifrån det i tanken än vad man är både i Norge och i Finland till exempel. Och ibland så är vi så naiva så att man rodnar, även politiskt på olika nivåer, ska jag säga. Och det är någonting som vi alla måste hjälpas åt med och förklara var vi egentligen befinner oss nu. För jag måste säga, när jag är hemma och pratar med folk hemma, så är de helt chockade över vilken verklighet jag går omkring i. Men du kan inte gå och tänka krig hela tiden, tant Helene. Ja, alltså det är mitt jobb så här, så att du kanske inte ska behöva göra det. Men det finns en, liksom, man vill inte tänka in vilken situation vi befinner oss i. Och det där är ju ingenting som varken offentliga organisationer, myndigheter, politiken kan klara. Där måste vi ju ha folkrörelserna som är liksom med på banan. Och det är enda sättet att nå ut dit. Men det var inte det första jag svarade på. Man måste tänka bredare när man gör upp. Därför att det är ju inte bara att det växlar lite mellan två falanger politiskt, utan det växlar ju verkligen stort nu. Johan, kort. Ja, men det handlar att göra lite grann också med vilken utgångspunkt man har. Eftersom vi inte började totalförsvarsplaneringen med att ställa frågan, hur ska vi tillse att näringslivets förutsättningar förbättras för att kunna göra sin verksamhet och därmed skapa robusthet? Eftersom vi inte började där så har vi gjort som vi brukar göra, och det är egentligen oavsett, ska jag säga, politisk färg, utan det handlar mer om en kultur och liksom en tradition. Det vill säga att man svarar på hot och problem genom ökad reglering och kontroll. Och det är klart att regelbördan då mot företag som de faktiskt ska leverera det här ökar ju parallellt med att situationen förvärras. Och där någonstans så kanske man bör tänka lite grann, och du är inne på just det här med också lagar och regleringar. Det är klart att till slut kan man göra omöjligt för ett företag att faktiskt göra det de ska göra, för att vi är så mån om att reglera. Så att jag tror att det blir en kombination där. Om vi utgår mer ifrån att vi faktiskt är näringslivet som ska leverera det här, så bör man fundera lite grann hur man ska kunna underlätta för dem istället för att försvåra för dem. Jag tänkte faktiskt lite fräckt ge sista ordet till Charlotte. För att vad var det som hände i söndags? Vad firade vi då för någonting? Ettårsjubileum av beredskapsveckan. Ja, den gjorde vi också. Fast det var 7-årsjubileum. Det var ju också, jag tänkte på strukturreformen. Ja, 1 oktober var i söndags, och det är alldeles riktigt, men då vaknar man ju till Godmorgonvärlden som gör sig lustig över beredskapsveckan, och då vet jag faktiskt inte om jag tycker det är roligt eller allvarligt, men jag bestämde mig för att det var bra. Och att vi avslutade beredskapsveckan på den 1 oktober var ju jättebra. Alltså 1 oktober förra året så blev 60 myndigheter
del av ett revitaliserat beredskapssystem i Sverige. Och det är toppen, men det betyder ju också att väldigt många andra inte har ett ettårsjubileum. Och att vi måste se till att den strukturen förmår att på ett klokt sätt vända pyramiden som jag var inne i förut. Att det handlar om längst ut och att vi ska möjliggöra väldigt mycket. Så. Men det har gått rätt bra tycker jag. Vi har flera sektorsmyndigheters chefer här idag. Så att ja, vi måste ju naturligtvis fira det där. Mm. Jag säger så här att vi har en sista fråga. Mm. Jag är väldigt glad att den kommer här framifrån. Prins Daniel. Mick. En liten reflektion. Det har varit jättespännande det här. Jag är tacksam att få vara med här idag. Men någonting apropå civilförsvar och vår förmåga att försvara oss i händelse av ett krig exempelvis som vi diskuterar här. Det är ju att 46% av svenska folket mellan 18 och 74 år har hälsofarligt dålig kondition. Det här kommer ju från mig som brinner för den här frågan. Och det innebär ju då att man kan inte gå 10 minuter utan att ta paus. Och försvaret, LO Nilsson som är en av de ansvariga för hälsan hos våra beväringar, är väldigt orolig för det här. Utan kondition så kan vi inte försvara oss. Och det här är väl någonting för den här gruppen att ta med sig. Och vi är duktiga på att jobba på att laga det som är trasigt. Men här har vi någonting som vi inte behöver gå sönder från början. Det tycker jag var en väldigt bra sista. Och jag vill bara säga ett stort tack till den här panelen. För ett stort engagemang, kluriga frågor och ännu bättre svar. Stort tack för att ni var med. Så, då ska vi dra upp säcken och jag vill bara först säga stort tack till alla som var här. Jag hoppas att ni har tittat till vänster och höger, bak och fram och sett vilken nivå vi ligger på det här seminariet. Det intresset som finns. Det är stort och det här nätverket, vi kan göra skillnad. Vi kan göra ännu mer skillnad tillsammans med era finska vänner. Inte bara på det militära försvaret utan också på det civila försvaret. Och naturligtvis kroka arm ännu mer med dem. Jag vill bara säga ett jättestort tack till kronprinsessan, till prinsen. Det betyder mycket att ni prioriterar det här. Det betyder väldigt mycket. Så en extra stor applåd till er också. Och sen Erika Benson som är vår värd idag. Stort tack och du får avsluta dagen. Tack så mycket och jag vill egentligen bara avsluta med att också rikta ett jättevarmt tack till er alla som har samlats här idag. Ers kungliga högheter. Alla ni som har stått på scenen och alla ni som har deltagit i publiken med frågor, med kommentarer, med diskussioner i här ute. Och inte minst också till Per Lager, var tog det var? Där, som har lett dagens övning med på ett helt föredömligt sätt. Och nu vill jag uppmuntra er att stanna kvar och fortsätta samtalet. Och sen som jag alltid brukar säga, även om den här eftermiddagen har varit mycket längre än vi brukar ha här på SNS, så är det här bara, det är en liten dipp i ett samtal, ett pågående samtal, ett pågående kunskapsbyggande som vi ägnar oss både här och utanför. Så också varmt välkomna tillbaka till SNS. Tack.